Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. ATG. Odds på Premier League, Allsvenskan och all världens fotboll. God morgon, hjärtligt välkomna ska ni vara till just fotbollsmorgon. 2 november skriver vi in, det är vecka 44 och idag fyller Anders Hansson 50 år. Och då undrar ni vem det är. Ja, det är en jättestor djurgårdare, DJ och en barndomsvän till mig. Så att där får jag säga grattis tidigt till honom. Och han är ju lik du, Anders, djurgårdare. Ja, det var jag ju glad för att han har så fin och bra smak. Ja, han brukar spela på Apo. Emellanåt. Ja, ja, precis. Uppe hos skuggan. Mm. Välkommen hit. Ja, tack snälla. Hur mår du? Jag mår bra tycker jag. Jag jobbade sent igår. Jag stängde på Brillo. Jag brukar inte stänga på restaurangen så ofta. Nej. Men igår gjorde jag det. Hur känns det att vara tillbaka liksom, i den ungdomliga dygnsrytmen? Jag gillar ju det här att gå upp på morgnarna. Det har jag alltid gjort. Alltså gå upp på morgnarna? Ja. Jag tänkte mer vara uppe sent på kvällen. Jaha, du menar så. Ja, men jag tycker att ungdomar var uppe med och var med, menar jag. Ja. Menar. Ja, men kvällarna nu, en tisdag kväll i Stockholm när det har varit en pandemi. Vi har haft ett pågående krig med Ryssland och Ukraina. Och vi har en ränta som är stökig. Inte så ske. Ja, men jag har ju varit med förr på 90-talet när det var lite värre. Ja, 500. Ja, 500. Ja. Så Bengt Dennis. Det var bara att kämpa med Bengt Dennis, den gamla riksbankschefen. Ja. Men det är okej. Okay. Men nu handlar det om att vara där och vara närvarande om man jobbar på restaurang. För mig är krog väldigt viktigt att man är där. Det går inte bara att säga att man är där, utan man måste vara på plats. Ta hand om gäster, säga hej och hej då och vara med. Jag ska först säga hej till Per som är här varje onsdag. Hey. Du behöver ingen större introduktion. Nej. Du är ju min bästis på onsdagar. Precis, ja, precis. Det är det jag nöjer mig med. Exakt. Ja, jag tar vad jag får. Ett fint epitet. Ja, absolut. Innan vi kommer in och pratar om liksom, gårdagens matcher, det händer mycket i Champions League. Fråga till dig. Jag har hört ganska mycket efter pandemin att folk säger att det är jättesvårt att få tag på folk till restaurangen, därför de erfarna de började omskola sig och göra någonting annat, och så har man fått lära upp nytt folk. Och då har den här generationsdiskussionen kommit igång, alltså att 70-talister på ett sätt, 80-talister på ett annat sätt, 90-talister, du vet sådär. Och nu är då framme en generation då som de lite äldre då säger, liksom, de vill inte jobba ordentligt, de vill glassa med en gång. Och det har man hört lite grann i fotbollsvärlden också, att det är en annan generation. Man måste leda dem på ett annorlunda sätt. Till exempel, Mourinhos ledarstil funkar inte på de yngre därför att man behöver jobba med dem på ett annorlunda sätt. Mm. Känner du att det är likadant inom din bransch, att den nya generationen som kommer upp har liksom en annan mentalitet än vad ni äldre har? Man ska kategorisera det, tror jag. Generellt, så inåt helvete, ja, ska okay, du göra. Jag säger så här, 18-24. Grymma, vill jobba, visa framfötterna, kämpa. De mellan, säger vi 25 upp till 30 kanske. Det är inte riktigt det tryck man önskar. De vill bli stjärnor på en gång. Vi vill jobba de roliga kvällarna, inte jobba de tråkiga passen. Vi låter de bästa borden. Och, ja, de tycker att man ska vara glad att de ens dyker upp på jobbet. Lite grann, om vi ska generalisera. Äldre. Bättre och bättre och bättre. Ju äldre de blir. Ja, men ni har helt rätt, eller du i alla fall, David, att det blev mycket tuffare i restaurangbranschen. För många försvann, och med all rätt, det förstod man ju. Det var ju ont om gäster. Det var en konstig tid det där. Det var nästan som att vi levde i förnekelse. Det var ju inte kul. Restaurang ska ju vara närhet, gnäll, gråt, kärlek, ligga, inte det. Alltså, allting ska det vara. Ja. Alltså, det är möten som skapar grejer. Det är det som är kul. Och ni fattar ja, visst. Fiktionen, ja. Så att säga. Ledsamhet och om man inte riktigt vet vad en kväll landar någonstans. Eller hur? Alltså, det börjar på gott och ont. Ja. Kommer ni sitta skit? Kommer inte? Kommer mycket folk? Alltså, vet hela den där... ja, vad det nu är. Vad härligt att vi fick reda ut det. Tyvärr har jag då misslyckats med anställningen här. För då noterar jag att nästan alla är då med den här 18. Alltså inte 18-24 utan de är 24 till nästa. Ah. Du fattar vad jag sliter med de som jobbar här. Ja, det förstår jag. Du har ju tufft. Det är allt det. Ja, exakt. Ja,
Och de retar mig för min ålder, har jag noterat. Hur gammal är du? Du är lite svårdefinierad. 38. Bra. Yes. Kilo. Ja, nej. men kör du för mycket Mourinho-stilen? Du kanske inspireras lite mer Potter. Jag har testat alla stilar. Ja. Gör vad fan jag vill. Jag har försökt vara sträng alltihop. Ja. Så ser man dem ute på den jävla golfbanan då. Ja, så kan det vara. Vi har mycket att surra om idag. Det är ju Champions League som gick i mål lite grann, några grupper under gårdagen. Det tycker jag ska bli väldigt intressant. Vi ska också prata lite grann om VAR-diskussionen som har kickat igång återigen. Det är ju bestämt nu att nu ska man fatta beslut om VAR, och det är Svenska Fotbollförbundet liksom som ska på sin höga nivå där uppe. Mm. Jag kan då tycka det är lite konstigt att inte de som faktiskt blir drabbade av det, SEF, kommer fatta beslut om VAR egentligen med tanke på kostnader. Men vi återkommer till det. Vi ska också prata med Malcolm Nilsson Sävqvist, målvakt i Halmstad. Vi får ett jättefint besök av Katarina Waldenström Lagerbjälke. Gustav Lagerbjälkes mamma. Aha. Men som har startat en grej som heter Gritnest, där lovande eller bara folk som vill satsa på sin idrott har en möjlighet att gå dit och träna och få liksom professionell vägledning, och där ska det liksom vara liksom någon form av en stund där man får vara sig själv utan att föräldrar och tränare och så här sätter på En presslös form av träning. Den pressen som finns kommer från dig, ja, det är bra. Inte från någon annan. Ja. Peter Abrahamsson, målvakt i Häcken, dyker upp också via länk. Ska prata om guldet. Han har varit stått där ganska länge. Ja, det har ingen aning om. Ja, jättelänge. Okay. Så. Och sen så har vi dubbelslag på Jeremejeff och Friberg ska vara med idag också. De har också vunnit. Det är mycket Häcken. Ja, vi beter av hela truppen idag. Vad säger du? Beter av hela truppen idag. Ja, och så hade vi Martin Eriksson igår, så nu har vi tagit allihopa. Vi spelade Martin Eriksson i Göteborg tre eller fem. Ja, men han gick ju från Brage och blev värvad till Göteborg. Ja. Och var ju liksom, om du kommer ihåg, superlovande, och det var ju liksom, nu skulle de få fram, ja men typ nya Stefan Rehn. Typ Niklas Kult i tennis. Det hände liksom inte riktigt något. Ja, men, jo, han blev ju ganska duktig. Men i sammanföljde också med att Blåvitt började dippa lite grann som förening. Mm. Men Martin Eriksson tycker jag ändå hade en jävla fin karriär. Ja, inget ont heller om Niklas Kult, som också hade en fin karriär. Ja, det hade han ju. Ja, precis. Ja. Undrar vem som hade bäst av de två. Jag tycker jag ser Niklas Skulte lite ändå och då. För han har en lookalike som bor på min gata. Aha. Dock 5-6 år äldre. Så varje gång jag ser honom. Det är kul. Nej, fan, det är det. Ja, vad gillar Niklas Skulte. Det är en skön kille. Ja, det är. Pim var ju också jävligt cool. Johansson. Ja. Jäklar, vilken surr han hade. Ja, ja. Helsike. Det var i Roscoe Tanner. Eller hur? Nu går vi långt bak i tiden. Ja, Jag mötte Björn Roscoe Tanner någon gång. Han permanentade i håret inför en semifinal, tror jag, i Wimbledon också, Roscoe Tanner. Han var helt underbar. Han hade ju bara två slag. Surb och volley. Och volley, ja, precis. Ja. Va, du tänkte säga någonting om fotboll, eller? Va? Nej. Det är inte därför jag är här. Nej. Du, i gårdagens avsnitt så lottade ju Robin ut lite böcker. Och vinnaren nu korad. Korad? Jag säger korad. Det är okej. Bara inte säga korad och så vidare. Nej. Vi säger grattis till Ludvig Holm och Kalle Falk. Ja, grattis. Ja. Och i måndags lottade vi ut ytterligare böcker. Och då var det en bok som heter Säg inget till mamma. Och där säger vi grattis till Anders Ekström, Linus Engström och Simon Erlandsson. Okej, okay. Det kan vara Simon Erlandsson som jag spelat tennis emot, men jag ska kolla det med honom. Mm. I så fall är det inte att jag har valt honom. Okay. Och jag visste inte att han dök upp där. Spännande. Du, och sen efter årsskiftet, stora grejer. Vi kommer byta kanal. Ungefär, kommer du ihåg när... visst var det Aktuellt som bytte från tvåan till ettan? Ja, det var jobbigt. Det är fortfarande, tycker jag. Det tycker du är jobbigt, eller? Ja, och jag gillar ju inte att se nyheter på... fel kanal. Och inte bara fel tid. Jag vill se Rapport 1930, Aktuellt 21.00. Jag är oldschool. Ja. Och du playar liksom inte upp dem? Nej. För jag kommer ihåg, jag jobbade på SVT när de här skiftena skedde. Och folk hade ju väldigt svårt att ta till sig det här. Det fanns någon som hette Klagomuren. Ja, som man kunde ringa, eller framförallt receptionen. De blev ju nedringda, telefonväxeln. Ja. Jag hoppas att vi kan göra vårt byte lite smidigare. För vi ska byta kanal på YouTube. Mm. Det låter mer dramatiskt än vad det är. Men vi ska byta till Fotbollsmorgon på YouTube. Så att det är den man ska gå in och prenumerera på framöver. Jag ser framför mig samma typ av klago
Ja, tsunami. Ja. Och då säger jag lycka till för de som sitter och ska svara på telefonen. I telefonen är över 24, så det kommer inte bli... Jättebra. Eller hur? Ja. Jag klagar. Ja, okej, okay, whatever. Ring någon annanstans. Där har vi det. Härligt! Ska vi gå på fotbollen då? Och grupp A till D är klar, färdigspelat i Champions League. Och vi kan börja med grupp A pedagogiskt. Och där fick vi med oss Napoli och Liverpool. Och det var väl typ det alla trodde. Ja, kanske inte just i den ordningen på förhand som man hade trott. Men där är det ju... Det blev ju matchen igår ganska intressant med tanke på att... Gruppen var ju avgjord på förhand innan. Att Napoli skulle vinna, Liverpool skulle komma tvåa. Men att båda ställde upp med så pass starka lag. Starkast möjliga lag. Salah spelade väl 90 minuter. Napoli hade liksom starkast lag. Det var ju kanske inte förvånande. Kul i fred att man inte liksom släpper på gasen och bara spelar av den sista matchen. Utan, jag menar, Liverpool behöver ju sin form. Så blev det 0-0? 2-0 till Liverpool. Blev det 2-0 till Liverpool? Ja. Jag hade ingen det var ju i slutet. Precis. Så, och sen så är det ju stackars Rangers där på noll poäng som inte har haft någonting i den här gruppen att göra. Nej, det hade de verkligen inte. Och det var, jag satte ju tjej kolla på matchen igår och de var ju, jag kollade då, Rangers mot Ajax. Och det var ju nästan jobbigt att se Rangers för att allt det man trodde inför att de, ja, men de kommer smälla på, de var liksom för långt ifrån hela tiden. Sen blev det liksom, de fick in en straff och då började de tro på någonting när det stod 3-1 och sen så... Hade Ajax kastat in ytterligare någon tonåring, du vet, så här, som knappt har fyllt 11, över 12, 13, du vet där. Och gör mål. Och ser jättespännande ut. Så att det där var ju liksom aldrig någon match riktigt. Nej, och lite så har det varit med Rangers hela den här Champions League-säsongen. Alltså, man har inte förväntat sig att de ska gå och plocka någon poäng här kanske. Men man har hoppats på liksom roliga matcher med dem. Att när de har Liverpool borta och hemma, att i alla fall är liksom, det finns en... Det finns ett krig på plan. Ja, hemma det... borde man vara otroligt starka, exakt, tycker man. För det är det man tror, eller hur då? Exakt, exakt. Nej, och så det har ju varit en enorm besvikelse. Just att man inte liksom varit där. Och annars sidan, Ajax... Synd om Ajax ändå, kan man tycka, som hamnar i den gruppen. Ja, det är det ju. De inledde ju det här gruppspelet väldigt bra. För jag menar, de tappade ju liksom i princip helt startelva i somras. Sju spelare eller vad det var. Plus tränare. Plus tränare, exakt. Men inledde trots det väldigt starkt. Och sen så känns det som att de har tappat lite nu. Nu har man väl insett att säga okej, okay, vi tappade faktiskt sju bra spelare i fjol. Vi glömde bort det. Men det här har ju varit den roligaste gruppen. Faktiskt. Napoli är ju Europas... Till topp tre i Europa? Just ja, det ska jag... De kanske... är så starka. Ja, och de flyger fram i italienska ligan också. Men sen så hävdade jag att de kommer flyga, ja, men kanske till efter jul någon gång. Det är fullt rimligt. Ja. Men sen kommer ju dårskapen i staden ta över. Alltså det är ju... förstår du hur stort du kanske tycker om Djurgården på väg att vinna? Men det kanske bara var så här 7-8 år sedan ni vann senast. Det blir ju ändå så här en grej. Och folk börjar åka ut till Kaknäs och du vet, nu är det dags och så där. Napoli skulle ta sin första ligaseger sen Maradona. Ja, det är det. Ja. Och de... Liksom, jag tror ju inte att staden är redo för att det ska gå så pass bra. Nej. De kommer inte kunna hantera det. Och då känner jag att de kommer på något sätt implodera och Inter eller någon kommer gå förbi. Men det är ju häftigt så länge de flyger. Ja, verkligen. Och nu, de har varit enda obesegrade laget fram tills nu då. Får man ju se lite så här, vad betyder den här förlusten? Det är där det blir lite intressant att analysera utifrån. Inte utifrån liksom själva gruppen, utan så här, okej, nu går de på pumpen för första gången. Vad innebär det? Liksom, går de inte längre på myten om sig själva? Nej, eller tvärtom, att det kanske är Champions League som ändå nu när ligan ändå ser så pass bra ut att, liksom, att man viktar mer mot det hållet. Man måste ju ändå säga att Napoli har ju liksom inte den bredden som Liverpool eller andra. Deras trupp är inte så pass stark som de pallar det här matchandet. Jag tror inte de kan vila på samma sätt. Det är väl det som är grejen, så att det blir nog jobbigt i förlängningen med dem. Men det är coolt att Napoli flyger, för att det blir ju en viss... blir ett visst tryck där. Ja, men verkligen, verkligen. Sen så kommer ju VM kommer ganska lägligt för dem. De har ju inte supermånga i VM på där. På det sättet, men då resonerar jag, okej, VM kommer, vi har inte så många. Allting som du säger nu kommer göra att trycket blir ännu hårdare på dem. Det är ju,
Det är ju helt galet där nere. Har ni varit i Neapel? Och... Nej. Nej, jag har aldrig varit där. Nej. Men man har ju sett ett antal Maradona-dokumentärer. Ja. Så det känns som att jag har varit där nere. Jag vet vad de går igenom. Ja. Ja. De går an kökschef nere på Taverna Brillo. Ja. Är från, han är Och han gillar väl också det där? Du vet, norr om Rom så tycker de inte att det är... inte just han säger så, men de har en känsla av att det är liksom inte... Det är vi mot dem lite grann. Ja. Där, de är så otroligt starka. Jag tror man nästan måste ha varit i stan för att känna det där. Mm. Ja, och det är likadant som jag var nere när de låg i Serie B och mötte Juventus. Tänkte jag, men det är ju häftigt, Juventus i Serie B där nere. Alltså, helt galet. Ja. Alltså det var helt sjukt. Och då har man ändå varit med om Turre, alltså i Turkiet eller du vet så. Jag har sett AIK borta mot Fenerbahce i Istanbul. Ja, vad härligt. Det var ett jäkla tryck. Ja, visst. Ja. Ja, då kan jag ju rekommendera, om du gillar tryck, att gå på Galatasaray mot Fenerbahce. Ja, det är det. Det var det sjukaste jag varit med. Så att, precis under där kommer Neapel. Ja. Och liksom så. Men jag tror att det krävs jäkligt mycket för spelarna och organisationen att stå emot trycket när, alltså för att hantera och vinna. Mm. Och det är ju helt uppenbart att det har varit jobbigt under rätt många år. Och Maradona typ den enda som har lyckats palla. Men gjorde det någon skillnad? Jag har inte riktigt koll på det här. Om man kommer ett eller två i gruppen. Får man en bättre lottning? Ja, det är ju så att om du kommer etta så generellt sett ska du få en bättre lottning. Men sen så finns det alltid något storlag, Liverpool, som kommer tvåa. Och då är det någon som kommer etta som... Rika. Ja. Eller träffar dem och åker på dem. Men å andra sidan, i första lottningen nu så får inte två lag från samma land mötas. Eller två lag från samma grupp. Aha. Så att än så länge så är det lite och mer... Och det är åttondelar vi pratar om, va? Ja, det blir det, va? Precis. Du, från grupp B är ganska oväntat då. Leverkusen som en del trodde lite grann på. Och Atletico de Madrid, out. Klubb Brygge och Porto. Porto är ju så här, ja men de brukar ju få någon så här leadersknäpp och dra iväg och vinna. Mm. Eller semifinal. Inte så överraskande. Men Klubb Brygge, i det där sällskapet, Per. Exakt. Är det en chock? Skakar det till ditt värmländska sinne nu? Mitt värmländska sinne blev oerhört omskakat. Det blir det. Ja. Ja. Blir du rörd, glad eller ledsen? Alla de sakerna egentligen. Eftersom att Brygge, de inledde ju den här gruppen och tog sagt. Det var väl tre raka segrar. Bara och sen dess har det liksom så här, gått lite så där. Så det är det som lite förstör lite det här liksom, sagan om Klubb Brygge. Att man tog den där och sen så slappnade man av lite grann. För det... men det är ju att det lite spelar de fortfarande på konstgräs? Nej. Gör de? Nej. Jag för mig att det var det där. Jag tror det också. Ja, det tror jag. Okay. Jag har aldrig kappans fel. Vilket av vinner blåser. Det är bara... portugisisk fotboll just nu mår ju så jäkla bra. Ja, ja. Och inte minst alltså, klubbfotbollen. Det är, Porto här, Sporting i Tottenhams grupp som... nog de ur, men men ändå men ändå någonting. Ja. Braga i Malmös grupp. Och Benfica, va? Benfica. Ja. Det är ju liksom... Och då ska vi veta att de har 10 miljoner invånare. Det är som vi. Alltså, de är verkligen långt, mycket längre fram runt det hela. Och som nation inte lika rik. Nej, de har ju varit på botten länge, men de behöver komma upp. Alltså. I alla fall fotbollsmässigt verkar det så. Ja. Ja. Så att det är ju det är de jag borde vi kunna göra fullt ut. Sen säger alla att men de har ingen tydlig andra sport. Man bara, jada. Det är inte det andra om. Men Atletico Madrid var väl stora besvikelsen här, va? Exakt. Och det är ju liksom... Blir det tränarbyte då? Nej, det är det som är så coolt. När det har gått så tyngst nu på slutet. Både i ligan har de gått på några miner och sen så känns det... Simeone är kvar. Då går klubben ut och säger det. Det här är vår kille. Vi vill förlänga med dig. Och hans nuvarande kontrakt går ut 2024. Så han fortsätter därifrån. Och de är liksom så här att nej, det här är bara en tillfällig grej. Kolla, det är inte Malmö FF det här alltså. nej, verkligen inte. Nej. Och bara liksom kolla vart vi var någonstans innan han kom och kolla vart vi är någonting. Och de har ju liksom som någon form av grej att fotboll är ju lidelse. Man ska lida, det ska göra ont. Det är inte bara high life, city life så. Så att de är trygga och trogna sin tränare. Jag tycker att det är vackert när det blir så.
Men det här cykeln för Atletico Madrid tar ju slut här. De har ju gått tungt i ligan. Nu går de lite bättre i ligan, viss liga. Men de har gjort lite samma liksom, problem som med IFK Göteborg. Att man vill ha tillbaka lite för många spelare. Det blir inte riktigt rätt. Alltså gamla spelare? Ja. Eller menar du? Ja. Lite som Djurgården gjorde ett tag ju med ett roligt gäng. Men det blev ju aldrig riktigt något. De kom hem ganska mätta och glada och tyckte det var kul att lira lite. Men det var ingen frenesi i dem. Nej, precis. Du tänker på Kim, eller? Nej, jag tänker på det, men Jonas Olsson var i och för sig okej, tycker jag. Men Kim Källström Kjellström var ju just, han var ju med ett tag. Ja. Mm. Och Isaksson var här. Ja, men ändå, det vart ju aldrig riktigt. Nej, inte men det var ju ändå kul, det var någon nostalgi. Det var som att se 2001 en gång till, eller 2002. Ja, det för Alliansen. Det var Djurgården, Hammarby, AIK som drog ihop ett gäng. Ja, Pelle Kortsäck pratade ju om att dra ihop det där en gång till. Alliansen? Ja, skit i det. Och utmana Göteborg. Jo, på riktigt. Varför ska man inte kunna göra det? Ja, i och för sig, Stockholms bästa lag, bästa spelare, utmana Göteborgs bästa spelare. Alltså, de hade åkt på så mycket stryk. Göteborg. Ja, för sig, nu har ju de Häcken där. Ja, de har några. Men räknas Häcken till Göteborg? Ja, det tycker jag att det är ändå Hisingen. Ja, Hisingen, det räknas. Rambergsvallen, den gamla klassiker. Men om det bara varit blåvitt så har det. Men jag tror inte att det skulle bli publikmässigt, skulle det vara folk skiter. Hur kan du tro det? Vi har våra lag, jag tror inte det. Hur man lägger den. Stockholm, Göteborg skulle inte funka. Det är ju en stadskamp totalt sett. Det är många olika sporter. Nej, borta hemma. TV4 alla ska vara med. Nej, men seriöst. Nej. Så de tror att de är bäst. Uh-huh. Stockholmarna tror att de är bäst. Låt oss göra upp. 100 meter, 200 meter, kulstötning, fotboll, rubbel. Som en jävla... Jag tror att de gjorde det här för TV4. Nej, det var ju lek, det var ju dans- och sångprogram. Staffan Ling. Staffan Ling, eller hur? Ja. Staffan Bänk. Ja. Nej, men borde man inte göra typ som SM-veckan, fast det är bara två städer som går upp mot varandra? Nej, jag håller inte med. Det är faktiskt en ganska intressant tanke. Jag gillar ju verkligen stadskampen. Alltså med, du ser, han gillar statskamp. Du gillar inte statskamp. Staffan Ling och vem var som sidekick? Var det inte Gryfors? Nej. Vem var det? Nej, jag tror inte det var Gryfors. Eller hette han Staffan Ling? Jag undrar. Han från Norrland som var med. Ja, som var med i Sällskapsresan 2, Snow Roller. Han var med i Sällskapsresan. De var de här två som uppfinnarna som hade kommit på en grej att göra. Så de käkade ju en middag där och stack lingon vajtas. Sofia Wistam. Sofia Wistam, och sen så... Peter Magnus. Det är för modernt. Ja, jag vill ha... Jag vill ha gamla stadskampen. Ja, men där tror jag att vi har någonting. Mm. Stockholm mot Göteborg. Det här var roligt gjort, tycker jag, av redaktionen här bakom. Att dra fram sånt här snabbt. Ja, eller hur? Vi inte riktigt kort. Vi är där och tangerar, men vi är inte där. Och kommer facit. Jag älskar det. Men vi var fan där. Vi hade ju Staffan Ling. Ja, lite grann. Sen Gry och Sofia är väl same. Ja, tycker jag inte. Eller? Nej. Äck inte. Nej, förlåt. Gry. Ja, men Sofia. Jag har jobbat med Grys och jag känner ju Alex, att då är du backa med Gry. Det är Grys man. Ja, precis. Shit vad du är duktig på att förtydliga saker när jag är lite slarvigt bara kastar ur med saker. Ja, man kan inte förvänta sig att alla vet allt. Då fjärmar man dem ifrån sig. Man ska ta in folk. Ja, precis. Mm. Så att om jag testar att fjärma så får du dra in. Jag jobbar. All right. Vi går vidare till grupp C som är Karl. Och där gick München och Inter vidare. Det var inte mycket. Jo. Jag stannar till där och backar. Ja. Därför att där är ju Barcelona också. Det är de. Ja. Det är de. Och där är ju, får man väl säga, årets fiasko. Ja, det är det, va? Ja, att inte de tar sig vidare. Givet hur mycket pengar de kastade ut på nya spelare inför den här säsongen. Mm. Nu skulle de tillbaka. Och det blev Europa League. Mm. Ja, alltså, där, även de inledde ju ganska bra. Jag var ju ganska förvånad i inledningen av säsongen att de såg så pass bra ut med så pass många nya spelare. Sen så, det var ju så roligt. Det var ju första matchen mellan Inter och Barcelona som liksom på något sätt förändrade säsongen för båda de klubbarna. Innan det var ju såhär, Xavi hyllade hur han hade byggt ihop det här laget snabbt. Liksom. De hade en strategi under sommarfönstret. Inter och Inzaghi var lite mer såhär, är det här liksom slutet på Inzaghis resa? Vinsten där gjorde att de två bytte helt plats. Mm. Nu är det liksom att inte gå vidare så där från den där gruppen med två vinster mot Barca, va? Kan det vara verkligen i sån här topplag att det kan vara en match som gör det lilla? Ja, men jag tror i liksom Barcas fall så var det ju så att säga,
För de är ju viktigare, i och med de pengar de har lagt ner när de har sålt liksom, framtida rättigheter etc. Det är viktigare för dem att tror, gå vidare i Champions League än vad det är att vinna ligan. Ja, det tror jag. Det tror jag. Om du skulle fråga dem så tror jag att man gör den ekonomiska bedömningen i alla fall. Ja, ekonomiska. För sen så därefter torskarna mot Inter, torskar igen mot liksom mot Real. Mm. Och nu känns ju ligan inte på något sätt körd liksom. Men de är ju inte det bättre laget i den liksom head-to-headen. Så det är svårt att se att de skulle vinna det. Och det är ju den där som skulle rädda upp det här. Nu är ju en framgångsrik vår i Europa League väger ju inte upp. Men nej, kanske lite grann ekonomiskt. Men däremot så får man höra vad de säger om honom. Hans smala lycka är ju att Laporta och de övriga som liksom har tagit över klubben nu, de har gått all in. Mm. De har ju verkligen sagt så här, det här är vår tränare och de har investerat allt i honom. Mm. I kombination med att det är den legendaren det är. Mm. Alltså Xavi kan du inte kasta bort som Ronald Koeman eller en Valverdes eller vad det nu men kan vara. Men är man bättre på att ta hand om sina tränare rent generellt och i Spanien än vad man är i andra? Inte Spanien per se. Nej. Men däremot så Barcelona under ganska lång tid efter, som princip att man inte sparkar tränare utan de får sitta liksom åtminstone säsongen ut. Men nu gjorde de ju någonting unikt då med när Koeman fick lämna typ mitt under säsong då, eller det var ju mitt under säsong. Men Xavi som har tagit in, det var ju liksom vart egentligen sen han lämnade. När han lämnade som fotbollsspelare och lämnade ju då Barcelona som en av de största genom tiderna. Hamnade ner i Qatar och där började han som en fotbollstränargärning. Mm. Och då gick snacket om att han är där nere och liksom testar sig fram och försöker liksom... Ja, ett Barcelona-miniatyr. Ja, kalibrera grejerna för att sen bara kunna gå och ta över Barcelona. Så att när han kom så var ju alla... Jag tror snarare det du för efter synen på som folk har på en tränare. Att han kommer ju då med sitt fotbolls liksom, erfarenhet. Han bedöms egentligen bara som Xavi fotbollsspelaren. Mm. Inte egentligen hur bra han är som tränare. Sen bedöms han som ikonen Xavi och sen så relationen med dem i toppen. Så att han har ju inte blivit testad. Och när vi, jag menar Martin Åslund sitter ju och liksom... grottar ner sig i det här jättemycket i och med att han håller på Barcelona också. Han är ju jättestressad. Han bara, det ser inte så bra ut. Nej. Alltså, det ser inte så bra ut som de själva säger. Mm. Men de har ändå fått resultaten. Jag tror att de har bara släppt in 4 mål på 12 matcher, tror jag, i ligan. Och under de 4 målen har kommit i 10. Eller i 2 av matcherna. Så att resten har hållit tätt. Ja. Så att alla försöker ändå hitta, liksom, titta, men det här ser bra ut, det här ser bra ut. Samtidigt som andra är kanske lite mer kritiska. Så att han är ju ifrågasatt fast ändå inte. Alltså han är ju ifrågasatt i det sättet att man inte riktigt, folk inte vet hur bra han är. Nej. Guardiola var ju inte samma sak. Han fick en effekt på det. Och, så jag tror att någonstans så kommer alltid koka ner till hur länge Laporta sitter. Ja. Och att de inte liksom kraschar för hårt. Så kommer han sitta med, jag är inte säker på att han kommer bli som alla trodde. Håller du med där? Nya Guardiola. Ja, det håller jag nog med om. Men jag tycker att det intressanta här är ju just Laporta har alltså att tro så mycket. Skulle säga att det är presidenten som är också väldigt, om man säger så här, pro-Katalonien. Mm. Så att det är en... Exakt. Men där är det så här, oavsett hur bra Xavi hade varit taktiskt, så att lägga, 2 miljarder på en sån oerfaren tränare så snabbt. Jag menar, det säger sig självt. Att säga, tror du på det långsiktigt? Ja, men gör den typen av investeringar. Gör inte, riskera inte liksom här och nu. För nu är det ju så att missa Champions League-slutspel här, vinner inte ligan. Ja, men då är det ju ett ordentligt fiasko för Xavi. Och då måste du ju nästan börja gå vidare. Och då blir Europacupen som ett hån då efter jul egentligen för dem. Ja, absolut. Eller som en gång. Det är andra raka året som man missar liksom. Så att, och de är inte beroende av, för som det ser ut nu resultatmässigt så har ju de och Real Madrid stuckit iväg i ligan. Mm. Så att nästan ingenting talar för att de inte kommer klara eller kvalificera sig till Champions League nästa år. Så att den, liksom den kniv mot strupen som en del engelska lag har, har ju inte Barcelona nu. Men det är väl klart att deras självbild, det är inte ett lag som spelar i Europacupen. Nej.
Och sen så du måste ju, för när du gör den där typen av investering, du måste ju få träff på alla spelare i princip. Och nu är det så här, men Rafinha, ja men det kommer ganska mycket rapporter om att ja men vad liksom, han är bra på träning men han kan inte spela match liksom. Vad händer där? Och han har varit bra inledning utav säsongen ska man också säga. Ja. Och så det är ju liksom men när du också värvar en sån som Lewandowski, det är, du måste ju få träff här och nu. Och det har de fått. På honom har de fått, ja. Det, men inte på laget. Och då är det så här, liksom, ja, var det värt det? Var det värt att ta in dem för att komma i två i ligan? Mm-hmm. Alltså. Kanske, jag vet inte. Alltså, grejen är att man måste ändå ge dem, tycker jag. En del kan säga att det har inte sett bra ut, men de vinner. Då tänker jag så här, ja, de vinner. Och så säger någon så här, ja, men det är bara på grund av Lewandowski. Då säger jag, ja, rätt många ville ha Lewandowski i somras. De gjorde ett bra jobb på marknaden för att plocka in honom. Mm-hmm. Så att... Jag ser inte det så all bad som många vill få det till. De har ju, trots att de har en begränsad spelare som Erik Garcia, så släpper de knappt in mål. Och det är ju som att spela med Emma mindre på plan. Ja, alltså de har, alltså, det försvaret som har byggt upp är ju, alltså, när man kollar på pappret, spelarna, spelare för spelare, det är ju ett otroligt försvar. Alltså Araujo, Kondé, liksom, de killarna. Men jag tycker, vi ska inte stanna i Lewandowski, men att vara i den situationen som Barca är, och så lägger du 500 miljoner på en liksom 35-åring. Det var fiasko, kan vi säga, här i grupp C för Barcelona. Ja, tack. Jag är ju lite, förlåt. Fiasko för pilsen också. Jag är inte lika in i det, men antingen en öl eller så är det en gammal krigsplats för Karl den 12:e, men både och. Ja. Är det både och? Ja. Ja, men det är verkligen, ja, pilsen. Det är därför pilsen när det kommer. Ja, det är det. Ja, bra. Tack. Jag var faktiskt konferensier för Sveriges första ölupphällare SM i pilsner. Oj. I Stockholm. Så det kommer där. Jajamän. Är det alltså tjeckiskt? Ja, precis. Och det roliga så är jag, nu vet fan, det var en polare till mig som håller på Barca, va? Fan vad du har många polare. Ja, men någon utav dem. Hamburg. Ja, men som verkligen skulle, de ska ner och kolla och tänkte, checken är perfekt. Ja. Och konstaterade två dagar innan matchen att det var ett bra resmål. Ja. Topp! Ja. bra skumkrona. Ja, precis. Så att det, jag har inte så mycket koll på hur deras matchupplevelse, men det var bra resa. Först Prag någon dag och sen så bort till Pilsen. Pilsen. All right. Grupp D, som är David. Det har vi båda mina namn i rad här, Carl och David. Tottenham före Eintracht Frankfurt. Ja. Roligaste gruppen på förhand, tycker väl alla, oberoende. Vad är beroende på att den är så oviss? Det är också, eller, jag också så här, om du kollar, jag tycker inte att den ser kul ut. Jag vill lite så här, du har England mot Frankrike, ja. Kul. Ja. Du har England mot Tyskland. Ja, kul. Du har Tyskland mot Frankrike. Ja. All right. Sen har du Sporting där som någon form av vilomatch, liksom, där man slipper hetsas runt. Mm. Men det är väl klart att så fort Stad Velodrom är med i Europaspelet så blir det kul. Det är Marseille samma arena. Det är Marseille samma arena. Mm. Och där är det hårt på riktigt. Mm. Igår var de tvungna att ta bort 20 000 platser. Ja, exakt. I hela ena kortsidan. Ja. På grund av stöket senast mot Frankfurt. Mm. Där. Nej, men det här var ju, alltså det har varit en tajtisk gruppen. Under matchen igår, de 90 minuterna var, så alla lag låg någon gång på första plats. Mm. Ja, just det. Och alla lag låg någon gång på liksom... utanför. Liksom. Exakt, ja. Exakt. Men det har ju varit en grupp som kantats lite av lite tråkigheter också. En del liksom högerextrema inslag på läktarna från både Frankfurt och Marseille. Jag såg en stadsvandring där. Ja, det var Zagreb, som är nästa grupp. Men just, det är ju... som gick genom Milano och hajlade. Ja, det var jättekonstigt. Precis. Men så mycket den typen av inslag. Men Tottenham, att Tottenham går och vinner den här gruppen, det är inte ett imponerande gruppspel. Nej. Man gör. Det är ju, vändningen igår är ju en av de tråkigaste och mest livlösa vändningarna jag sett hela mitt liv. Kan en vändning vara så pass tråkig? Ja, men faktiskt, nu är det faktiskt, på en vecka har vi gjort 3 vändningar från underläget i liksom så här sista minuten mål. Nu var ju är du en Hotspurs fan? Är du också det eller? Nej, jag är uppvuxen med Pat Jennings, Frank Stapleton och Liam Brady och lite Charlie George. Så att jag håller på Arsenal. Ja, men, men nu kan inte många spelare i laget. Nej, det är Pat Jennings är ju också en Tottenham. Ja, var han det från början? Nej, han blev det sen.
Ja, men han var Arsenal. De flesta i Tottenham är någonting annat från början. Fortsätt. Arsenal och Chelsea. Nej, men det är tre raka matcher nu som har gjort den här vändningen. Jag räknade med Sporting förra veckan också, även fast målet blir bortdömt. För det var en pissregel. Men det är inte liksom ett tryck i liksom 45 minuter för att vända. Utan det är så här, vi ligger fortfarande lågt för att liksom göra det här kontringsmålet. Mm. Och sen så är det liksom sista sekunden. Nu igår, Bournemouth i helgen. Och det är ju det är någonting som inte klickar i Tottenham när inte Kulusevski spelar. Vem sa du? Kulusevski. Du vet han svensken. Jag försökte inkludera det här. Han spelar anfallet över. Han spelar överallt. Det är det som är grej. Alltså vi är en man mindre i alla lagdelar när han inte spelar. Han är överallt. Nej, så han är en vindtund. Ja, men han är det är alltså uppspelsfasen nu är helt obefintlig. För nu är det bara långbollar upp till Kane och sånt. Nej, inte det. Är det inte så att för de som då inte känner till det, så är det att Antonio Conte, tränaren i Inter eller i Tottenham, är ifrån Italien. Han har ju inte skrivit på kontrakt för nästa säsongen. Och det här är väldigt typiskt honom, att liksom det är ett frågetecken i kontrakt. Hela han? Jo, han är speciell. Och det har han varit ända sedan han kom fram som spelare också. Samtidigt som Juventus nu liksom fingrar efter en ny tränare och har inte fått det att funka. Och Andrea Agnelli, då, presidenten i Juventus, och Antonio Conte, de låg i luven på varann tidigare. Ja. För att Conte var ju Juventus. Nu är de polare igen. Nu har de liksom talat ut. Också början då med, det kommer lite synpunkter, det går lite tankar, och han börjar liksom skapa den här situationen. Man känner att han är nog på väg bort. Det blev de här två åren liksom. Ja, Juventus är också en sån klubb som har som tradition att inte sparka någon mitt i säsongen, även fast de med all rätt borde göra det nu. Men nej, det har jag tror inte de kommer plocka under säsong, utan när den här säsongen är över, lämna ner och går över. Exakt. Men alltså, Conte är ju så, han är ju så svårläst, för han går ju för ena stunden, jag vet, under våren, han sa ju upp sig på presskonferensen 2-3 gånger liksom, efter dåliga matcher. Ett barn. Verkligen, han är verkligen som ett barn. Och han är ju verkligen vi snackar så här, lite mer konservativa ledarstilar. Där kan vi ju kategorisera in honom. Han tror inte på att liksom vara den liksom lite mer omhuldande tränartypen, utan det är ju stenhårt. Vi har ju Tottenham gjorde en parentes. EM 2016 så var han tränare för italienska landslaget. Då säger andra spelare som kommer till landslaget efter då de har kört några vänder med Conte, och sen nu förstår jag för Juventus vann så mycket. Ni tränar ju mycket hårdare än alla andra. När de kom, normalt sett man kommer till en VM-sommar så brukar liksom de gå ner lite grann, alltså ta lugnt inför mästerskapet. Conte körde ju tvärtom. Det var ju bara som en försäsong på dem. Och jag vet att Hasse Backe mötte dem i Finland träningsmatch innan. Han sa det sjukaste. Han stod och skrek på de där ytterkantspringarna. Ungefär typ hotade dem till livet om de inte sprang med en träningsmatch inför VM. Och sen när Sverige mötte dem under mästerskapet så blev vi ju överkörda där. Och det var ju samma sak. Han Kandreva, han stod och skrek på honom hela tiden. Vet, du måste springa mer och mer. Alltså, det värsta jag sett. Men det är ju hans ledarstil, bara driva på. Så att jag tror att han har en brintid som är relativt snabbare i alla klubbar. Han är det, för det bygger ju, alltså hela spelsystemet bygger väldigt mycket på liksom automation, att någonting triggar en annan rörelse. Och han är ju så extremt, alltså när man följer honom på sidlinjen, han är ju aldrig tyst. Han är aldrig innanför liksom tränarzonen. Han är överallt och skriker. Spelarna gick igång väldigt mycket på det där under våren. Alltså han gjorde ett enormt jobb för att få Tottenham till Champions League. Nu är det ju verkligen någonting som inte riktigt stämmer. För det är att säga... De facto vann de i gruppen. Vi vann gruppen. Men det är ju också en grupp man ska egentligen promenera hem. Ja, okay. Och nu var det liksom på sista sparken som vi tog oss vidare. Finns det någon tränare i Allsvenskan som man kan som tangera lite grann den här Contes ledarstil? I så fall tror jag nog att det skulle kunna vara Kim och Tolle. Ja, det är så. Det tror jag. Även fast det nog inte de är lika extrema så, men deras kravställning så absolut. Så ser jag det. Det tycker jag. För någonstans så är det ju så med Kim och Tolle, om du inte gör som de tycker att man ska göra, då är du ute liksom. Då är du Kalle. Astrid Ajdarevic till exempel.
likadant är det med Conte. Om du inte liksom ställer upp på det som han har bestämt så är det out. Ja. Och att de har en metod som de verkligen tror på. Nu skiljer det sig lite grann hur de vill spela såklart. Det var bara en liten men inställningen till det. Och då är de så här, de har en metod och de vet att den är framgångsrik. Och liksom någonstans, om du bara gör som vi säger så kommer det här bli bra. Likadant är det med Conte. Ja men verkligen, för Tottenham gjorde bra sommarfönster och nu har vi ju anledningen till varför han inte går bra i Europa någonsin är ju just för att han kan inte rotera i lagen. Och nu har vi gjort ett bra fönster när vi har liksom, vår stora problem senaste 2 åren har varit högerbackspositionen. Tog in en jättetalangfull högerback i Jed Spence, får inte spela någonting. Vi har liksom Dejan går och blir skadad, vi har en kille i truppen i Brian Hill som är inte riktigt på hans nivå, men alltså, mest lik i hela truppen. Får inte spela någonting. Han bestämmer sig för att säga, jag spelar inte dig. Mm. Och alltså, han gräver sin egen grav i det att han kan inte rotera, han kan inte spela upp dem till rätt nivå. Är det stolthet då han har i det här? Nej, men jag tror att han har så pass liksom höga spelskrav. Ja, och jag tror inte att det är helt rätt. För att, du verkar inte gilla Conte riktigt va? Problemet är, om jag ska tolka man är väldigt det, så här, ambivalent. Ja, men problemet är, så här är det. Han spelar inte en fotboll som de egentligen vill spela. Nej. Det är det som är grejen. Jag har inget problem med det han sa tidigare med när han sa att det är en jävla långboll upp. Mm. Jag ser inget problem med den bollen. Men Tottenham är, liksom, traditionen är att man spelar bollen på backen. Mm. Tottenham har alltid spelat fin fotboll. Det är det som är egentligen skillnaden mellan ditt Tottenham och mitt Chelsea. Vi har ju varit mer vinna med 1-0. Alltså vet så. Och det har inte varit så viktigt att det ska vara fint. Men vi har varit mer hårda. Liksom så. Så han passade ju helt in hos oss. När han var Chelsea-tränare. Det var en fotboll vi kunde känna igen oss i. Mm. Men inte där. Och jag tror någonstans är det som ligger och skaver hos er. Mm. Att det ser inte Tottenham fint ut när man spelar fotboll. Nej, precis. Nej, men, alltså, vår grej skulle ju vara att säga, hellre förlora liksom, 4-3 än vinna 1-0 liksom. Mm. Lite Hammarby. Ja, men verkligen och inte vinna någonting och liksom sånt där. lite Hammarby. Ja. Det du vill komma där. Ja. Men jag tycker att Contes liksom tråkighet är väldigt förstorad. Jag tycker att när Tottenham har klickat alltså under våren och även när liksom Chelsea gjorde det, jag tycker att den typen av omställningsspel är ju ganska attraktiv fotboll. Liksom när den typen av grejer klickar, du når till straffområdet på tre touch liksom. Jag tycker det är helt fint. Ja, men jag gillar det. Men nu klickar inte det. Nej, men jag gillar ju sån typ av fotboll. Men vissa klubbar har ju att men till exempel, han hade aldrig kunnat träna Barcelona. Därför att de ska spela fotboll på visst sätt. Och där är ju klubben starkare än tränaren då. Ja, exakt. Men där har ju ni egentligen haft det. Låt oss släppa det där och så går vi vidare till någonting som upprör svensk fotboll just nu. Eller engagerar svensk fotboll just nu. Och då är det både på klubbnivå och bland supportrar. Och det är ju hela VAR-frågan. Och en skrivelse till Svenska fotbollförbundet och distriktsförbunden som motsätter sig 9 allsvenska klubbar gemensamt införandet av VAR. Och det är Malmö FF, IFK Göteborg, Elfsborg, Hammarby, AIK, Djurgården, Sirius, Helsingborg och Sundsvall. Klubbarnas argument för det här är att systemet misslyckas med att på ett avgörande sätt uppnå avsedda syften. Systemet innebär att avgörande negativa effekter då publikupplevelsen försämras. Priset är orimligt högt och det ska jag berätta för er. Det är 1 miljon per match. Oj. Per hemmalag. Alltså, så att det är per match? Så att det är 15 miljoner kronor per säsong, per lag, som det kommer kosta. Och en majoritet av de klubbar som, med dagens allsvenska sammansättning, kommer beröras av införandet, har medlemsbeslut mot VAR. Alltså det är årsstämmebeslut bland annat då, känner jag då till, mest då i AIK bland annat, men även de andra klubbarna som har varit med det. Eller mot det hela. Vad tänker ni kring hela VAR-frågan? Är det viktigt, tänker ni, för svensk fotboll att det införs? Nu är jag oerhört dålig ledare utav det här samtalet. Därför att jag tror att det osar om mig att jag är emot det. Men skitsamma, jag ska försöka ställa så bra frågor. Jag kan vara motpolen. Jag brukar vara din motpol. Ja, vad bra. Vad härligt, då kör vi. Du för och Anders vet inte riktigt vad han är. Men låt det fundera. Det är aldrig kappans fel, utan jag kommer ju då hålla med emot. Nej, men försök. Vi börjar med dig. Om du tänker VAR. Gillar du det? Och tänk inte så här på den debatten som har varit, diskussionen, känslan, utan bara så här, det här systemet i kombination med fotbollen. Nej, jag gillar inte VAR. Jag tycker att det ska vara så. Det är om man behöver inte heller visa repriserna där uppe, utan låt det vara som det är. Nu
låter jag som en gammal stofil här, men låter, som det alltid var, jag tycker inte att det är, att det stör mig till middaggraden, utan det måste få finnas den kittlingen att det inte alltid blir helt hundra. Då blir det för tråkigt och könlöst, tycker jag. På något sätt. Det blir för tråkigt och statiskt, tycker jag. Det ska finnas känslor, det ska kunna vara med efter matchen och det ska kunna bli, annars blir det så jäkla fyrkantigt. Mm. Den känslan har jag. Mm. Vad tänker du som är för? Nej, men jag tänker, alltså, jag köper ju det de säger, det, alltså, VAR funkar absolut inte perfekt just nu. Och nu vad gäller den här prislappen, ja, men den kanske är lite väl steep just nu. Nu vet jag inte vart liksom man hade dragit alla pengar från. Är det SEF som står för hela notan, eller är det liksom klubbarna själva? För det säger sig självt att såhär, ett Degerfors eller liknande, du kan inte punga upp 15 miljoner bara sådär. Så det bör man hitta en lösning på. Men det jag kan störa mig på det här är att man inte vill införa nya saker så länge det inte är perfekt. Eller så länge det inte är tillräckligt billigt. Okay, men vi kommer ju aldrig utvecklas ditåt om vi inte implementerar det. Nej. Jag menar, ta den här nya tekniken som används nu med offside, semi-automatiska. Det är ju ett steg i rätt riktning. Alltså, vi hade ju inte haft den om vi inte hade haft 3 år av VAR innan. Men varför är det så... Nu försöker jag hålla mig helt objektiv här. Ja. Varför är det så viktigt att allting är absolut korrekt? När det är så många beslut under en fotbollsmatch som tas som inte är det. Men... Och en grej till. De kan ju knappt jubla efter mål numera. Mm. De vet ju inte om det är mål eller inte. Alltså, det är inget kul. Nej. Det tappar liksom sin charm lite grann. Tycker jag. Ja, men absolut. Jag håller med. Alltså, VAR är ju inte perfekt. Men jag menar, det finns ju liksom den här lite känslan av att säga, vi inför inte saker så länge det inte är perfekt. Men jag menar, alltså, vi måste ju låta det utvecklas också. Det kommer inte utvecklas om vi inte implementerar det. Jag menar, vi hade inte haft liksom billig solenergi och vindenergi idag om vi inte hade investerat tungt i det för 25 år sedan när det var dyrt och det inte var lika effektivt. Men det är ju samma sak här. Så om vi inte implementerar och investerar i det nu, då kommer det inte finnas något incitament att utveckla nya lösningar. Jag hoppas ju att VAR kan bli lika effektivt som liksom målkamerorna är nu. För där är det ju ingen liksom lag. Problemet är ju att det är helt binärt en målkamera. Antingen är det mål eller inte mål. Ja. Det är väldigt lite inom fotbollen sen som är binär. Alltså det är att det kan vara en straff. Ja. Det kan inte vara. Det behöver inte vara det. Mm. Sen det är fortfarande subjektiva som är väldigt mycket kvar. Det är det jag tycker skiljer ganska mycket i just mål. Alltså, jag var ju såklart emot goal line technology också, och det fick ju svenska folket höra i en VM-studio när jag, Erik Hamrén, gick head to head om det. Jag tror att vi fick 8000 nya följare på Twitter inom loppet av en minut eller sånt där. Det var helt galet. Och alla var inte helt positiva. Blandat, var ska jag säga. Det var polariserande. Ja, det var det. Och det var liksom så här, då kan ni prata i grupp här nu på min på min Twitter liksom grej där. Ja. Kör på. Ja. Jag kommer inte kliva in i det där. Jag håller mig utanför. Men där måste jag backa. Jag tycker det har varit ganska bra liksom, med Håka i liknande system. Och i tennisen har jag, som då jag brinner för mycket, har jag också varit för Håka. Det är spännande. Ja, lite grann. För att man gör det på det sättet. Jag tycker det är spännande där, men jag tycker inte det är lika kul. För att de har naturliga breaks i spelet. Det är och att då finns det... Liksom, det påverkar inte liksom matchflödet på samma sätt. Utan det är liksom någon extra... Så att mål eller inte mål, jag köper den så. Men sen att komma in, det ska vara clear and obvious errors. Då tycker jag man kan använda ett VAR om man nu har det. Men det ska vara så jävla tydligt så att man ser det bara på första anblicken. Men, den där är ju 2 meter offside. Den här tar bollen med handen. I övrigt så tycker jag det inte behövs. Liksom. Det är ungefär Martin Hansson i Paris, Frankrike, Irland, när Henri tar fram handen och hela världen ser det, men inte domarna, för att de stod på rätt sätt, men de såg inte just den sekvensen. Och då känner man så här, stackars Martin Hansson, det här blev ju katastrof för honom och alltihop. Det känner man, de hade fått kolla på någonting och sett att det här var så uppenbart fusk utav spelen, men annars släppte. Men jag tror så här, vi kommer inte komma vidare liksom i liksom själva implementeringen utav det och så här. Men om man tar själva beslutsfattandet runt VAR som hamnar på Venestad som vi har pratat här. Alltså teoretiskt sett så kan ju de påverka VAR eller inte, men de kommer aldrig drabbas utav det. Utan det är ju SEF-lagen som drabbas utav det här. Borde inte beslutet ligga där? Jo. Absolut.
Nu är det, ja. Vad säger du? Ja. Ja, men, du har inget, ja. Inget erinna mot det? Nej. Men det är klart att det är SEF-klubbarna. Alltså, verkligen. Det är ju, jag menar, som jag sa, nu, jag vet inte vad liksom Degerfors omsatte i fjol, men Superettan, senaste Superettan-säsongen var det så här, men 20 miljoner. Men det säger sig självt att det går inte. Det går inte. Liksom. Så du behöver hitta en lösning finansieringsmässigt där först. Men så det är, jag menar, självklart. Men jag tror att säga, vi kan inte låta Sverige bli en liksom helt isolerad, en liten oas i att vi är de enda som inte implementerar VAR heller. Jag menar, det är vi ju nu. Och jag tror att domarna kommer liksom trycka på ganska mycket för det, för att de kommer ju inte kunna ta stora mästerskap om Sverige är andra land som inte har VAR till exempel heller. Så det finns nog många liksom intressen i det. Och jag hävdar att det är tvärtom. Om du är en jävligt bra domare utan VAR, fattar du bra domare med teknologin då? Ja, jag tror inte att det blir så enkelt. Nej. Det handlar ju om just implementeringen av det som är det svåra. Jo, liksom. Men fan, de är inte födda bakom en laggårdsvägg. Liksom, det känns eller? Så med vissa. Men, ja, jo, men alltså, att fatta att ja, nu ska du springa fram och titta på en grej här. Att du får ett rop i örat. Allt det har ju de redan. Det tar ju liksom... Det där är bara bullshit från domarna. De vill ha VAR och gömma sig bakom. De kommer inte bli bättre eller sämre om de har eller inte har. Men det är klart att Martin Hansson vill ha det, så att han inte ska bli liksom... Ja, men i Sverige har vi det inte, då får de bli jävligt bra på det här. Och sen så får man... Det är ju ungefär som testa och ut och springa och så sätter du på 5 kilo på dojerna innan. Ja. Lite extra. Det är jobbigt. Det har de med allsvenskan. Sen kommer de ut i Europa. Då är det någon som plockar bort den där klumparna. Och så bara, wow! Freedom! Nu får jag hjälp utav någon som sitter uppe på läktaren och hjälper mig. Ja. Det måste ju vara mycket lättare, eller? Ja, för det blir väl ett annat sätt att döma, kanske. Säkert, jag tror det. Jo, men, alltså, vad fan, det lär de sig på 2 sekunder. Men så länge det har det så, du kommer alltid ha olika Martin Hansson-situationer. Ja, absolut. Och, men med tanke på hur mycket fotbollen utvecklas rent ekonomiskt. Alltså, vi kan inte låta fotboll... Vi brukar prata om att säga, fotbollen är inte en isolerad del av samhället. Så också fotbollen. Och så måste vi också se utifrån en teknologisk utveckling. Jo, jag håller med dig, men problemet är att domarna ska inte driva svensk fotbollsutveckling. Nej. Domarna ska hålla käften och göra sitt bästa och gå och döma. De ska inte vara med och påverka svensk fotbollsutveckling. För de tänker bara på sig själva. Alla nya regler som kommer är vi måste skydda domarna. Det är inte vad som är bäst för svensk fotboll. Det här är allvar. Nej, men låt inte gå igång på domarna. Vi tar hit någon domare igen, så får jag sitta och prata av mig med testliknande människa igen. Hon var ju rädd sen när hon gick här. Men nu ska vi prata med en väldigt trevlig människa. Han har den goda smaken att vara målvakt. Och det är ju folk som är smarta ställer sig i kassen. Man brukar säga att det är vi som har bäst spelförståelse. Malcolm Nilsson Säkvist, målvakt i Halmstad BK, tvåbarnsfar, fantasylegend, rekryteringsansvarig på Adecco, men framförallt då målvakt i Halmstad på väg upp i Allsvenskan igen. God morgon, hur är läget? God morgon, läget är mycket bra, tack. Ska bara rätta, jag har bara ett barn än så länge, men det är lika jobbigt det. All right, förlåt. Nej, det är det inte. du gick ju från 1 till 2, eller du har ju fler. Snart 2-åring och 5-åring hemma, så att vänta du bara. Men det är det bästa som finns också samtidigt, men vänta lite till bara ifall nästa säsong ska funka. Eller ska du göra som mig, man tar 2 med en gång så bara river man av det där plåstret så det är klart. Det låter ju smart alltså. Ja, sen är, ja. Men du, anledningen till att jag ringer dig är ju att efter Norrbys match så inkom det liksom ett klagomål på att de hade använt en spelare som inte var uppskriven i truppen men kastades in sista 30 sekunderna. Och då, och det var ju mot matchen mot Öster om inte jag är helt fel, eller? Stämmer bra. Ja, det stämmer. Då gick ju ryktet om att det är Öster då som har gjort den här anmälan. Men det visar sig vara Dalkurd som har gjort det, som ligger typ sist. Alltså, jag har inga poäng. Men har en chans, liten chans att ta sig förbi Norrby där nere. Och ja, komma på då tar man ju den chansen. Ja. Problemet är att det här ställde ju till med saker som hände där uppe. Mm. Därför att då, de här var ju klara för allsvenskan. Så att, men hur går tankarna runt den här soppan som vi följer lite grann från sidan om, men du sitter mitt i, Malcolm, ofrivilligt? Ja, nej, det är klart att när man vaknade upp i söndags och hade lite huvudvärk så blev det inte bättre av att det här framkom. Så att det har varit en ganska jobbig vecka än så länge. Vi hoppas väl att vi ska få ett beslut antingen idag eller imorgon förmiddag. Och
Ja, vi vet väl inte exakt vad beslutet kommer bli heller, så att man lever väl i någon slags vakuum i hela den här situationen och som sagt inte kunnat njuta alls än så länge av att ha tagit steget upp igen, så att vi får se vad som händer idag. Självklart en situation som ingen av de här klubbarna vill vara i. Menar, Norrby har ju bara att förlora på det här, så att man har gjort någonting fuffens medvetet har ju väldigt svårt att se, med tanke på att man byter in en snubbe i 95 minuten som inte rör bollen. Så att, ja, vi får väl se lite vad det blir av detta. Det är såklart inte optimalt för någon. Vem i Halmstad känner har blivit mest upprörd över den här situationen? Alltså jag ligger nog i framkant där, tror jag. Det känns ändå som att många ändå är hyfsat lugna liksom, men jag har absolut inte kunnat slappna av än, så att jag får nog ta på mig dem. Vad känner du runt Dalkurd? Så det är väl lite som Anders säger, så kommer den här möjligheten upp så kanske man får ta den. Samtidigt så hade man ju hoppats på att de vill att det ska avgöras på plan också. Men jag menar, reglerna är som de är, och jag menar, det finns inte så mycket att säga till om där. Det hedrar väl i alla fall Öster och Östersund att man känner att detta inte har påverkat något resultat i alla fall. Men samtidigt, jag har inte liksom lust att lägga någon energi på det heller, utan hoppas bara att disciplinen tar ett beslut som är rätt enligt regelboken. Och tidigare i alla fall har ju visat att det ska bli böter. Om vi ponerar nu då att disciplinnämnden tar, enligt dig då, ett tråkigt beslut. Vad innebär det för ligan, så att säga? Hur kommer det se ut poängmässigt? Då måste ni... Alltså, poängmässigt blir det ju att Öster, då tilldelas Öster 3 poäng med tanke på att det var Öster som Norrby mötte. De kliver upp på 51 poäng och hamnar 2 poäng bakom oss, vilket innebär att det borde räcka med 1 poäng på lördag mot Brage, med tanke på att vi har bättre målskillnad än vad Öster har. Sen är det tråkiga i hela det här också att, men hade Öster vunnit sin match så hade vi kanske gått ut med en helt annan inställning mot i våra match i lördag, så vi spelade ju precis efter dem. Vi fick ju fira i omklädningsrummet och bytte ut Ante G efter 10 minuter och bytte ut en annan bärande spelare i paus för att de ska få vila lite. Så att det var inte så att vi gick in i den matchen med rätt mindset kanske. Vi kanske var på något helt annat ställe mentalt redan och hade väl kanske börjat fira lite. Så att, vilket är fullt förståeligt. Ja, men alltså det var ju klart. I dagsläget är det ju fortfarande klart. Det är bara att den här anmälan ligger. Det är inte så att Häcken firar SM-guld när vi var i söndags och sen sitter man och väntar i några dagar för att se om det är någon som har gjort fel administrativt. Nej, alltså, man firar ju för att det är ju färdigt. Man ser ju på dig nästan, man hör på din röst också att det här är något som gnager i hela dig. Du kryper i dig. Ja, samtidigt så är nog hes från det fortfarande. Det känns ju verkligen som en utdragen VAR-situation. Ja, man kan inte fira nästa målet. Ja. Ni VAR-förespråkare, det här är bra. Liksom, en jävla granskning i flera dagar. Ja, man blir ju förbannad. Gå igenom varje registrerad spelare. Exakt. Jag håller lite på Halmstad i det här läget. Ja, det gör man. Ja, det gör. Ja, det är hjärtat. Men plus hjärtat. Också, det är en jävligt fin bortamatch. Man ville ha den mitt under sommaren. Örjansvall. Exakt. Ja, Värnsvallen är inte dum heller kanske. Men Örjansvall. Men alltså, Värnsvallen finns ju inte kvar. Nej, det är gamla, okej, förlåt. Jag tror att den heter Myresjöhus. Nej, då håller vi fullständigt på Halmstad. Ja. Och numera plastanläggning. Eller visst är det plast där fortfarande? Eller? Ja, man har hybrid. Hybrid är det. Ja, men det är okej. Okay. Ja, men då tar jag bort. Hybrid är okej, okay. Men ni har ju en bättre. Men du, Andreas Johansson, fortsätter nästa år eller? Ja, han har förlängt sitt kontrakt, så att han har 5 år kvar. Ja. Det är faktiskt helt otroligt att han inte slutar. Mätta, vilket år är han född? Bra, jag vet inte, ni snackade ju med Stojan om detta igår. Jag vet inte om de är jämngamla. Är han 79 eller 80?
Ja, han kan vara 80 kanske. Jag blir osäker. Jag vågar inte säga det. Svara på. Han är 82. Fan. För att Stojan Lukic är ju den sista 70-talisten i Allsvenskan. Jaha. Det är ingen kvar utan honom. Och då tänkte jag att Andreas kanske kommer upp nu. Ja, är 70, ja, men han är född, men han är 80-talist. Ja, okay. Så då är jag panschis på riktigt. Ingen i mitt decennium är där. Jag är ju 60-talist. Ja. Jag ska lämna barnen på dagis. Jag måste dra nu. Men jag önskar att ni går upp i Allsvenskan, verkligen. Ja, ja, välkomna upp till hälsa oss. Hälsa hem. Ja, jag lovar. Ja, tack, gör det. Och golfklubbarna tar vi nästa gång. Ja, hej då. Hej då. Där satt den. Fick jag in den också. Men du, så här är det. I ett tidigare program har vi uppmärksammat klubbar som bidrar till samhället lite extra. Varberg har något som kallas för läsande förebilder. Det var ju väldigt bra. Har du noterat att i Halmstad har ni dragit igång något som kallas för kompissnack? Där klubben arbetar för att främja barns och ungas psykisk hälsa. Berätta, vad innebär det här och vad du för del i det här projektet? Till att börja med så det här det är jättebra om det är vad vi håller på med. Det är någonting som vi har gjort också tidigare innan pandemin. Men under pandemin så var det lite svårare att komma ut i skolorna, så att då var det väl några kloka huvuden i klubben som beslutade sig för att vi skulle börja med lite teamsmöten. Där vi satt och pratade med olika klasser runt om i Halmstad. Vi fokuserade väl främst på kanske åldrarna 10-12, där vi diskuterar allt möjligt. Det är klart att de vill ju prata lite fotboll också, men en hel del, huvudfokuset är väl egentligen psykisk ohälsa, mobbning och men ungdomars fysiska och psykiska hälsa i allmänhet. Min roll var väl egentligen att jag var med och träffade de här klasserna, både till att börja med via Teams, men också sen har vi varit på fysiska möten runt om i Halmstad på olika skolor. Och detta är väl någonting som vi kommer att driva vidare. Har anställt en ny tjej på kansliet här som ska driva detta som ett CSR-projekt som vi är otroligt stolta över. Och hoppas att det kan hjälpa ungdomar runt om i Halmstad. Och det tycker jag ni ska vara, Malcolm. Det är ett svinbra initiativ och vi applåderar alla de här initiativen som olika klubbar håller på med. Sista frågan då bara. Jag läste någonstans att Superettan inte har varit så bra i år. De klubbarna som kommer upp kommer få det väldigt jobbigt nästa säsong. Jag räknar med att ni går upp. Hur starka är ni? Det är klart att 2020 när vi gick upp så tog vi 68 poäng och släppte in 18 mål och höll 19 nollar, och de siffrorna har vi inte riktigt haft i år. Det finns ju såklart olika anledningar till detta, men vi kom ju in med ett ingångsvärde i år i Superettan när vi förlorade ett jättetufft kval mot Helsingborg och fick ju en rejäl näsbränna där liksom. Så att vi har väl kämpat hela året egentligen med självförtroende på olika sätt. Men jag hoppas väl att vi kanske kan få några nyförvärv, byta lite, få in lite ny energi i laget. Sen har vi ju en stabil grund och skrivit nya kontrakt med många spelare, bland annat Ante, och jag har skrivit nytt avtal och några andra unga killar som ser väldigt spännande ut. Så att jag hoppas att vi kan fortsätta på den vägen och så kanske då få in lite spets och förhoppningsvis ha kvar Alexander Johansson som ändå har varit rejält vass i år och kanske passar bra när vi kanske spelar lite mer kontringsfotboll i Allsvenskan också. Mm, häftigt. Låt oss hålla kontakten, Malcolm. Absolut. Om du undrar FC Sokrates i fantasy vad det är för något, så är det mitt lag som flyger som ett jävla spjut uppåt. Det är bara smäller ja, till. Det är härligt. Ja, härligt, bra. Härligt. Tack för att du var med denna morgon. God morgon på dig. Hej. Ciao. Härligt med de där initiativen, får jag ändå säga, och frustrerande ändå för måste de vara att man liksom inte kan fira ordentligt. Men det löser sig. Ja, åh fan. Ja. Annars kommer det bli... Då tar vi till. Ja, annars kan väl du och dina varkramare åka bort och ta ett snack med dem där borta. Ja. Nu ska vi helt byta inriktning i fotbollsmorgon. Det är nämligen så att vi har fått in Katarina Wallenström Lagerbjälke i studion. Gustav Lagerbjälkes mamma, får man ändå säga. Yes. Välkommen hit. Jättekul att vara här.
Och jag vet inte om man ska sänka den. Ja, om du bara, den riktar lite grann så. Exakt, där. Perfekt. Jättebra. Ja. Och då ska vi bara för att berätta att du är vd och grundare för Gritnest. Och om vi börjar med det, vad är Gritnest för något? Jag skulle säga att det är den där plattformen, träningsanläggningen, appen som du behöver för att om du vill ha en individanpassad träning när det gäller att spela fotboll så är det till oss du ska komma. Mm. Och vi fokuserar absolut mest på fys och vi kommer docka in den mentala träningen också. Vad var det som gjorde att du kom på den här idén? Det är ju en lång, mödosam resa som förälder med Gustav. Mm. Sen han var 15 år, blev duktig, blev vald, så tyckte jag att både han och jag, för jag har alltid sagt så här att det är jag och Gustav som har spelat fotboll och han bara, nej, det är jag som spelar. Mm. Så att, men då började ju också den här resan in i en torktumlare. Mm. Och men på den resan så kan man alltid säga så här, ja, man ser massa problem. Men jag tyckte nog att jag såg massa möjligheter istället för massa otroligt drivna och liksom fotbollsspelande ungdomar. Mm. Så att den kommer faktiskt utifrån att den möjligheten jag hade att ge den supporten som Gustav krävde, inte som jag krävde utan som han krävde, som jag kunde ge, den vill vi ge nu till ungdomar som vill. Mm. Och så kanske inte blir valda. Mm. Och vad är det som han krävde eller som han behöver som inte klubbarna kan ge? Alltså det var ju det så här, det beror på hur man är lite grann, men om du är en person som vill någonting och så blir du ganska, om vi ska prata lite grann sen om den här resan och hur den var, så tycker jag nog att det var väldigt mycket det här att när han var ute och provspela så kommer du tillbaka så han sa, mamma, nej, alltså, hur ska jag bli bra i fotboll? För att han ville ju träna på det han behövde träna på. Han visste ju själv vad han liksom, han var kanske långsam eller han växte för fort. Det fanns inte. Det var ingen som kunde tala om för mig var jag skulle gå. Det var ingen som ens, du vet, det fanns inte den kulturen. Och nu är det här kanske 7 år sedan, eller säg 5 år sedan. Mm. Det är mycket har ju förändrats på den resan, men det fanns liksom inte det träna individuellt. Mm. Men det inte jag får förstår då lite grann. Mm. Det är att jag tror att rätt många föräldrar har känt så här att, eller kanske sett ett barns frustration eller att det är som så här sökande. Mm. Men vad var det som fick dig då att liksom gå från tanke till handling? Ja, men nu startar jag någonting. För det är ju liksom, de flesta kanske dyker på klubben och säger så här, min barn behöver få det här. Men du gör ju någonting helt annat. Vad tror du att det beror på? Det är väl lite grann så som jag är som person. Mm. Nej, men jag kände väldigt stort ansvar i att när man har sett det här och jobbat mycket med värdedrivna saker så vi var några stycken som faktiskt sa så här, men vi gör det. Så det är inte, jag kommer, det är ju som mitt barn som vi liksom rätt följt. Men vi är ju några stycken som ligger bakom själva, vet, jag är inte ensam. Så att vi är ju 3 stycken. Hade ni någon erfarenhet av liksom, den här världen innan ni drog igång det? För det är ju liksom, det är rätt spännande. Jag har ju varit borta på Gritnest och pratat med er. Och när jag lyckas bygga upp en hel katalog av duktiga människor som har sina unika spetskvaliteter in i det här. Men när ni började med det, vad var det då? Visste ni vart ni skulle titta? Eller blev det någon... Du börjar botanisera en helt ny värld som du inte riktigt känner till. Nej, men världen botaniserade under resans gång med Gustav. För då liksom, i och med att så här, han ville ha liksom någon som tittar på hans matcher. Och då sa han, jag skulle vilja ha Martin Åslund. Mm. Och då, så jag redan där fick jag ju börja botanisera. Liksom, då ringde så här, du bara upp Martin. Du kände inte honom innan? Nej. Eller? Då ringde du bara upp honom. Ja, och då var det också så här. Och det var likadant. Han hade Martin Lidberg som fystränare. Mm. Alltså det var så roligt. Det var en otroligt rolig resa. Träffat fantastiska människor. Men jag botaniserade under hela resans gång. Sen när vi väl satte igång bolaget. Då vill jag säga lite grann. Att hade jag vetat om det jag vet idag. Idag, så vet jag inte riktigt om du har startat den. Jo, men det är ju så här, det finns en naivitet som är fantastisk hos mig och Sofie då. Vi är ju 2 tjejer. Mm. Sofie Backman, ska jag säga. Ja, precis. Som är min fantastiska kollega. Och vi har ju liksom stött och blött och sen verkligen baxat det här i en värld som är väldigt så här... Många tycker, eller många har en egen liksom åsikt. Men en fråga där. Mycket att, känslor, ja, fotboll. Men när man kommer in i fotbollsvärlden, manlig bastion egentligen. Mm. Och så kommer du och Sofie, liksom så här,
har en klar idé vad ni vill. Mm. Ni har sett fel som finns som man kan rätta till. Men ni är ju inte, ni kommer ju inte med träningsoveraller och liksom stått på träningsplan. Nej. Hur var det liksom att få folk att förstå att ja, men, vi är något på spåren här? Ni kan liksom inte bara blunda för det här. Utan... En kombination av att vi är extremt värdedrivna och att vi har inga egna agender. Det är väldigt tydligt så som vi jobbar. Och sen att det är business. Och man ska veta det att vi har ju en fantastisk fotboll, en bredd. Det att liksom alla ska spela fotboll, men sen kommer du till en punkt där det blir kommersiell fotboll och den måste ju liksom, det bör finnas ett alternativ till alla killar och tjejer där ute som där man möts av ett företag som faktiskt har en kommersiell drivkraft i att liksom möta upp där. Hur ska de tänka, hur ska de bli värdefulla, hur ska de orka, hur ska de hålla och inte bara hamna i någon struktur. Så att kombinationen värdedrivet och det faktum att vi tänker affär. Men vi tar liksom Per här då. Nu ser inte han ut och var mycket för värde, men han är, han betyder allt. Det här är en svårt lovande 16-åring och kommer till er. Vad är det Per får där som du känner är så här viktigt för honom? Ja, alltså nummer ett så skulle jag vilja, jag efterfrågar fler sådana som dig, för att många gånger är det agenter, det är föräldrar, det är andra som driver. Idag ser det ju lite annorlunda ut. Så redan där vill vi liksom försöka se, alltså locka fram någon form av egen drivkraft. Och då har vi olika system och metoder för det. Men det är ju det här att börja liksom, mätning. Alltså ta reda på vad man står, vad man vill. Och i samklang med sin lagträning. Så det här är inte ett hot. Det här ska ju vara tillsammans med lagträningen som är absolut fundamental. Ta reda på vad spelaren vill. Alltså, vilket ID vill man ha? Eller vad är det, vem är jag i den här resan? Och när du väl hittar den... Så det är något holistisk... Absolut, för att det är där du också... Det kan ju inte vara så här... Vi pratar om Gustav, 22 år. Nu får han sitt genombrott. Det är ingen slump. Han har vetat hela tiden så här att när han är där, då vet han också vad han har gjort. Och det är det här, liksom, fotbollen är lite grann så här... Vi köper en spelare, vi gör någonting och så håller man lite för öronen och sen så gör någon mål och så förstår ingen varför. Men viktigt att man liksom vet själv. Så det är det jag menar, när du kommer som 16-åring så vill vi prata om det. För att det är att liksom lite grann, en kille eller tjej, 16 år, jätteduktig på fotboll, har ju en talang som nu alla vill ha. Och då är det så här, reclaim your talent. Alltså behåll den så mycket så länge du kan. För det är din asset. En snabb fråga innan du hakar på din, som är säkert svinbra. Men jag har ju lyxen att leda programmet. Det faktum att inom just de områden det går in på, personlig träning, individuell träning och sådana saker, så är det ju en av de få världarna, ska jag säga, där profeterna är så många. Alla vet ju bäst. En fotbollstränare vet absolut bäst och fysstränare. Och så här. Hur är det i relation med klubbarna? För när ni säger att vi gör det i samklang med klubbarna. Hur svårt var det att få förtroendet från klubbarna? För att de vet ju bäst. Ja, och det är också lite grann, om jag går tillbaka då till vad jag upptäckte när jag liksom var en support i Gustav. Så liksom kultur, jag vill önska att klubbar liksom öppnar upp lite grann för det faktum att det finns en individanpassad. Alltså när du har en spelare som vill, att man öppnar upp för det och inte stänger inne. Liksom, utan att man gör det. Det är jätteviktigt. Jag tycker att det börjar luckras upp, för spelarna gör ju det ändå. Men det är ju inte bra heller. För att det ska ju vara professionellt. Så där försöker vi vara ganska noggranna att trygga upp klubben. Liksom, vi gör det här tillsammans. Vi har inget incitament av att den här spelaren blir bra. Alltså, vi har inga provision. Alltså, vi kan inte sälja spelare, men vi vill bara säkerställa att det finns de bästa förutsättningarna för spelarna. Alla olika. Per, nu är det dags. Jag har så många frågor. Nej, men, vad är åldersspannet på de som kommer? Alltså, vad är den typiska liksom, kunden? Nej, men så här. 15 år, alltså, jag tycker så här. Föräldrarna kommer med 15-åringarna. Men om du spelar själv, så börjar, om du har bestämt dig för att du vill äga dig själv och ha liksom, koll på dig själv, då är du kanske 17. Så att, och då är det ofta den spelaren som inte är en akademi.
som spelar liksom i en nu pratar vi i Stockholm. Mm. Så att då spelar du inte i en akademi, utan du spelar kanske i en division 1-klubb eller division 2-klubb som har liksom eller flickor då. För att där finns också en kultur att det är okej att träna individuellt. Mm. Så att Gustavs val när han hamnar i Sollentuna, han säger ju det idag. Vi ska säga att Gustav var i AIK, eller Djursholm, sen gick han till AIK och var lovande. Han tog ju ett steg ner, och det är det som många tyckte var konstigt. Ja. När han gick till Sollentuna. Ja, men det är också så här att vi vill bara backa bandet lite grann. 2000, alltså han är född 00, och då var det ett gäng 00 killar som var med och var första kullen i IFK Stocksund. Mm. Det var en, alltså där fick jag, ska jag väl säga, mina grundvärderingar i fotboll, för där var det bara fotbollsutbildning som gällde, inga akademier, och de spelade lag 1 och lag 2, och det var lite så där, och killarna själva hade koll på vem som spelade lag 1 och lag 2. Mm. Det var inte någon som talade om. Och där fick de en fri känsla av att liksom, du vet, det var inget straff att gå till lag 2. Du kanske varit sjuk eller skadad, var lag 2, så fick du kliva upp igen. Där kommer ju som hela kulturen, det här med att vara fri i din fotboll. Och sen var det Djursholm, och sen så var det Ville till Hammarby, men det gick inte. Det var bra för alla inblandade, tror jag. Ja, jag vet. Ja. Utan det var för att det var samarbetsavtal med AIK, så var han i AIK. Bra för alla inblandade. Ja. Och det var också det var liksom en annan kultur, en tuff kultur, och jättebra på alla sätt och vis. Jag var uppe och tränade med A-lag. Tyckte väl att han, där var också, där fick han faktiskt inte träna fys individuellt. Där fick vi ringa till tränaren och förklara vilka övningar han skulle göra så här. Det är lite sådana här grejer som jag vill återkomma till, just när man låser in en spelare under sån otroligt viktig tid mellan 15 och 20 eller 16 och 20. Är det där de flesta gör fel, att känner du? Gjorde fel. Ja, det är därför jag tror att jag har gjort all som förälder till en pojke som blev vald ganska tidigt in i statslag, in i landslag. För då blir man ju lite smickrad. Och så går man på ungefär alla grejer. Vad gjorde du för fel där, känner du? Men alltså, jag tycker att om jag ser tillbaka till den tiden, så tycker jag att jag hade mest. Jag var aldrig inne och peta Gustavs fotboll. Han hade superkoll själv. Jag har aldrig varit den som har drivit honom. Han har drivit sig själv. Jag tycker bara att jag har haft fullt upp med att skriva avtal och kontrakt med olika lag och försöka bryta dem. För att jag låste in mitt barn i både agentavtal. Varför? Jag vet inte, agent när han var 16. Alltså det var så här, han skulle inte säljas. Nej. Utan, och om man skulle gå någonstans skulle du säkert kunna hjälpa till själv. Det var lite så här, sen finns det vissa ungdomar som behöver en agent, för de har inte den rådgivningen runt. Som Gustav var en ganska bra liksom support, men alla har inte det, så respekt för det. Så agent fyller ju också en roll för vissa ungdomar. Så det var ju liksom stökigt. När jag ser tillbaka så tycker jag mest att jag bara hållit på med en massa kontrakt. Liksom, så att han har och vad fått... skulle man gjort istället, känner du? Men varför, alltså så här, varför skrev jag 2 år, jag tror jag skrev 2,5 år med AIK, Gustav, i en akademi, när du går genom din pubertet, det kan hända vad som helst. Och helt plötsligt så var han då liksom 17 när han kom, fick träna med A-laget, gick inte upp till A-laget, för han var ju en och 85 och vägde 25 kilo. Alltså han var ju tur. Alltså han var ju liksom inte mogen. Nej. Och vi skrattade lite grann idag, för han sa det: mamma, hur trodde du att jag kunde spela i A-laget när jag var 17? Vet? Då trodde jag ju det, givetvis. Men så att... Nej, men det finns mycket att säga om det. Alltså, så att... Men just den här resan tänker jag som är spännande, för att det är ju en jäkla hets, bland annat, alltså, allt ifrån när vi gjorde bloggare drömmar som jag tjatar om, där man ser liksom föräldrar till barn som reser liksom runt i Europa för att hitta liksom den här akademin, eller de tar sina barn från sina kompisar och liksom jagar liksom bättre och bättre klubbar. Där har ni inte jagat toppklubbar, utan ni har ju visat att man kan ta en, eller Gustav har visat att man kan ta en annan väg och nå liksom eliten. Det behöver inte vara kvar i liksom en av de största klubbarna, en allsvensk klubb, utan det går alldeles utmärkt att ta 2 steg ner till division 1 i en viktig ålder. Kan du försöka förklara liksom hur ni resonerade runt det? För rätt många drömmer ju om att bara komma till en allsvensk klubb, sen gör man
allt man kan för att hålla sig fast där. Men vi har ju lite grann en stereotyp väg att gå. Gustav var ju i Djursholm. Då fick jag samtal så här. Han behöver gå till en SEF-klubb. För annars kommer inte han med i ungdomslandslagen. För man vill inte plocka från klubbarna runt omkring. Mm. Det var väldigt, så här, det var väldigt liksom konstigt. Och sen då så, din fråga var att de här olika vägarna. Så att redan där så blir påtryckningarna, de blir väldigt konstiga. Och jag tycker att division 1... Alltså det var ju Åslund som sa väldigt, väldigt, väldigt bra saker. Det var ju det att se till att bli startelva. Alltså bli startelva innan du lämnar. Och vad kan jag bli det? Och Division 1 var ju en fantastisk plattform för honom. Så att, och det var, han tyckte det var helt okej. Lite jobbigt i början för alla hans kompisar trodde att han skulle få A-lagskontrakt. Men så blev det inte. Jag tänker det där har väl kanske varit svårare för också att göra det steg. För vill du ha en bra fotbollsutbildning, det kanske är liksom SEF-klubbarna och liksom så som kan erbjuda det. Men nu jag tänker med den här typen av initiativ som ert, finns väl lite andra som liksom poppar upp. Och nu finns ju den möjligheten att säga, men jag kan gå till en division 1-klubb, men jag kan också liksom dubbla på min träning och göra den enligt konstens alla regler med rätt stöd också. Jag skulle säga så här, var där du trivs bäst, var där du har kul med din fotboll så länge som möjligt, komplettera med en individanpassad träning. Jag tror att det är liksom en väg att gå. Sen är det ju de som är jätteduktiga att gå igenom, du vet, som bara traskar igenom systemet och gå från U till A som ingenting. Fast det liksom. Där är intressant när man säger var där jätteduktig. Vi hade ju Thomas Turesson här från Future Team. Du har när man kommer in i en tillväxtfas till exempel, när kroppen sticker iväg och man liksom inte har riktigt koll på det, där kan ju folk bli bortgallrade för att den kunskapen inte finns inom fotbollen. Alltså att, och hur man ska, hur hård belastning man ska ha i vissa, liksom, vissa faser i liksom tillväxtfasen. Och, men det är väldigt spännande att se och hur svårt och komplext det är att säga till någon vem som kommer bli bra eller dålig. Men som du säger, Gustav lång, han var smal. Det man ser nu är nu börjar det bli en manlig kropp. Liksom, så här. Musklerna börjar liksom växa till. Det är ingen så här 45 kilos kille som kommer, utan man blir ju rädd för den här människan som kommer springa nu. Men det är ju för att år av träning har liksom gett sitt. Och det är väl där man måste göra bedömning. Och jag vet att Martin Åslund säger ganska ofta, sluta kolla på ålder. Kolla hur färdig man är kroppsmässigt. För en del som hoppar in, som man säger, den är bara 15 år. Ja, exakt. Jo, men kroppsmässigt. Det är ju en fullvuxen människa. Så att det är ju liksom någonstans där också som gäller liksom, när man bedömer spelare. Vem kommer bli bra? Ja, men det är vi tillbaka till. Alla förstår sig på det. Alla som tycker. Alla vuxna människor som flockas. För, du vet, när du är 15 och börjar bli vald, in i statslag, in i landslag, då händer ju grejer. Helt plötsligt har en person massa människor som tycker om dig som spelare och rådger och liksom håller på. Och det blir ju ganska förvirrande. Du får höra att du är bra, nej du är inte bra. Alltså det går ju så här upp och ner i fotboll. Och för en spelare, jag tror många gånger det kanske inte är så mycket så här. Så här är det för alla agenter, föräldrar. Alltså känslomässigt åker alla upp och ner. Och de bryr sig om spelaren när det går bra. Man bryr sig inte om spelaren när det inte går bra. Spelaren håller ofta liksom är ganska, så försöker, det är därför också det mentala är viktigt, för trycket nu är så otroligt hårt på dem, för det är så många som vill. Hur gör man för att skydda barnen i den här åldern, för det är ju barn vi pratar om, ja, alltså barn. Vi är 15 års ålder efter det hette elitlägret hette det förr i tiden, får vi inte heta det, efter utvecklingsläger i Halmstad och liknande, du vet när det står folk och dreglar och tittar på de här unga tjurarna och kossorna på sig som springer runt där nere. Men och redan där börjar liksom, där står man ju ganska exponerad som förälder. Man kanske inte har kunskapen om fotbollen. Vem ska man lita på? Vem ger vad för råd? Och liksom så här, hur lång tid tar det innan man börjar sortera ut alla som är där? Jag vet inte. Alltså, det har ju alltid varit så att det har funnits statslag eller landslag. Så det är liksom i med att, jag tror att i med den sociala media exponeringen, alltså, det är ju så här. Alla vet att det är ett statslag eller ett landslag, du är 15 år eller 17 år. Så då går alla vänta på att bli vald. Stress innan, några blir valda. Stress för att du blir vald, då ska du leverera. Stress för att du inte blir vald, för då känner du dig dissad. Så det, som, så det pågår ju, och så har det alltid sett ut. Men i och med att det, varje val trycks ut i varenda kanal, liksom, du är stjärna, du är inte stjärna, så skapar ju det en stress hos mest de som är runt omkring. För de skapar ju stress hos spelaren. Och det är där vi försöker lära dig som är fotbollsspelare att
liksom lite grann så här, vem är du? Liksom, du vet ofta vad du själv kan. Ta reda på vad du behöver träna. Alltså, ibland brukar jag säga så här, var glad så länge du inte är vald. För då får du en frizon, ett fripass. Mm. Att bara träna på det du ska träna på. Och ha kul med fotbollen. Inte hamna i den här stressen. Men den finns. Så det är väl mer bara att vara förberedd för det här. Och jobba mentalt. Mm. Mentalt är också en sån här sak. Lite i fotbollen som jag upptäckte var ett stigma. Att, ska mentalt, då är du, hur mår du egentligen? Men det handlar mer om att förbereda sig. Var liksom cool när det gäller. Bänkad. Dissad, åh nu är du bäst i laget, för det går ju så här att hela tiden ligga lite steget före och det gör du bara själv som spelare. Jag tänker det här också, att säga att signa upp sig lite för länge är en stark bidragande orsak till liksom, ja, med den mentala ohälsan som absolut finns. Vi pratar så mycket om det i Sverige kopplat till fotbollsspelet, men mycket liksom utomlands och England, så här, du går in i akademin, du är liksom, allting handlar bara om att slå igenom i den här klubben, och när du blir liksom, inte får vara med längre, då är liksom, då känner du dig sämst. Och liksom, och jag måste säga det, vi var i en akademi. Det var inte lätt att lämna. Nej. Och det är det här jag menar med att... På vilket sätt då? Nej, men det så, du vet, Gustav var ju då... Liksom, du började ju bli stor och ville spela seniorfotboll. Då vill man ha kvar honom i P19, för man vill ha fullt lag. Inte se till Gustavs bästa då. Nej. För hans bästa var ju att få... lämna. Då gjorde vi en jättebra överenskommelse, så han var i klubben och fick spela med Sollentuna också. Så det var så att han spelade då, så då blev det ju väldigt bra. Han fick spela U19-matchen där det behövdes och sen spela Sollentuna-matcher när någon var skadad. Så att han fick ju en väldigt fin övergång. Så det gjorde vi ju bra. Men då var det ju jag som drev igenom det som förälder. Och alla har ju inte den typen av föräldrar. Nej. Många har ju inte föräldrar som kan hålla på med det här andra. Liksom. En rolig grej vi har pratat om just med utbildning och liksom ta sig fram här är ju att i Sverige pratar vi väldigt mycket om det kollektiva. Och vi får fram bra lag tidigt, men kanske inte så bra individuella fotbollsspelare. Just att satsa mer på det individuella. Och i andra länder så uppmuntrar man, låt säga att Per då är väldigt bra på att dribbla, så är det så att du ska dribbla hela tiden, skit i att passa, det där kommer vi lära oss sen. Lite grann så är det du och Sofie gör nu, det är också att liksom gå ifrån det gängse som har varit inom Sverige, att boka på laget, utan boka på individen, och individerna ska bli, utveckla sig och bli bättre, vilket i sin tur kommer att ge ett bättre lag. Hur svårt har det varit? För det är lite grann av ett paradigmskifte, tänker jag. Det är inte så tydligt inom fotbollen att man driver den individuella liksom utvecklingen så hårt. Alltså det är fortfarande svårt. Så här, för då bottnar det. Det finns ju ledarskapet. Att ett ledarskap måste ju tåla, orka med olika typer av individer. Olika typer av behov. Och någon är ledare, någon är inte ledare. Så alltså, det är ju det också lite grann. Att det är alltid lätt för en tränare om man håller alla i ett kollektiv. Och så styr man dem. Så det krävs ju mycket av ledan till laget. Vi brukar säga jaget före laget. För att vi tror på att om du tränar individuellt så smittar det, det har jag sett. Som jag också berättade här ut, att mycket kommentarer, tränar du extra? Tror du att du är något? Alltså det var mycket sådär från tränare. Medan de andra killarna var så här, de såg vad som hände. Och det var föräldrar som, vad tränar Gustav extra någonstans? Alltså såhär, så att det finns ju en... Jag tror många vill liksom ha individanpassad träning, men inte så tillåtande att vilja ha det. Och det är det jag vill öppna upp lite grann. Vi ska inte vara så rädda. Det finns otroligt mycket härliga ungdomar där ute som har en jättedrivkraft att vilja bli fotbollsspelare. Hur och vi ska nyttja den och inte bara... Nej, exakt. Utan vi är inte var rädda för det. Och karaktärer, vi brukar skoja, jag och Martin Åslund, och vi är bra på scouta spelare, tycker vi då. Men det, han ser fotbollen, men jag ser ju karaktär. Alltså vad är det för karaktär? Och den tror jag också är viktig när vi pratar lag, att vi måste tåla att det finns olika karaktärer. Att det, alla människor har en kontur. Vi ska dra nytta av fotbollen, tycker jag, i Sverige. Alltså att, hur liksom, kan man göra det? Nej, men liksom låta ungdomarna också få ta ansvar för sig själva, ansvar för sin egen utveckling och känna vilka de är, skaffa sitt eget ID. Då får vi också, du vet, när fotbollskarriären är slut och du har tänkt så,
och ta tillvara på all den fantastiska kunskap du faktiskt lär dig som fotbollsspelare. Prestera under press, att vara ett team, leda dig själv, ta reda på vad du är bra och dålig på. Så blir det ingen chock när du slutar, för då kan du bara säga vilken bra karriär jag har haft, vad mycket jag har lärt mig, och ta det vidare. Idag blir det mer bara att oj, och så är man liksom klar, så blir det bara en stort hål för många. Så det är ju mer att jag vill lyfta upp kunskaperna. Ja, absolut. Men tänk så här, det här är ju jättebra, men någonstans så, oavsett hur mycket ni utbildar, om en Gustav får det eller andra får det, så är de i händerna på de här tränarna, på de här klubbarna sen. Har det funnits någon tanke för er också att börja jobba med tränarna? Därför att någonstans så blir det ju tränarna sen i klubbarna som kanske kommer in med lite annorlunda syn. Alltså att även få in tränare och jobba med att förstå det individuella, att förstå liksom hur man ger ansvar till spelarna eller lyssna på dem på något sätt. Absolut, för vi har ju också så här, vi har ju ett performance center i Stockholm. Vi startar nu en app så alla i Sverige kan ta del av träningen. Äntligen, Per. Ja. Sen, med coach, så det är jättebra. Men det är väl klart att vi har också ett verktyg för tränare när det gäller fysträning, så att vi kan stötta upp dem. För det är också ett sätt att liksom, har vi bara fysträning så är inte det ett hot mot fotbollen. Det är lätt för dem att lägga in, så det är inte fotbollsteknik och så, utan vi prövar oss lite grann. Sen när vi började vårt bolag så sa vi det att vi skulle ha en stiftelse just för att samla liksom, för ledarskap. Så här, hur kan vi hjälpa tränare att liksom se möjligheterna i laget istället. Och det handlar liksom lite mer att släppa sin egen agenda liksom, och se vad vi har framför oss. Problemet är att många av tränarna som kommer fram, och det är ju, man tänker så här, jämför med skolans värld, där pratar man ju väldigt mycket om hur man ska lära ut just alltså, det är didaktik, pedagogik, alltså, det är, folk forskar i det är som jättesvårt. Men när det gäller fotboll, ja, men det är klart att det är viktigt att hålla koll på det fysiologiska och sådär. Men jag känner någonstans att det pedagogiska är liksom helt borta. De glömmer bort det. Och sen är det också att de är ju ledare. Alltså de två delarna som kanske är absolut viktigast, det känner jag att där blir det minst liksom, fokus på. Och någonstans där känner man ju att, liksom, att ledarskapet kanske borde utvecklas. Ännu mer med tanke på hur viktigt det är för liksom att hjälpa unga killar och tjejer i en så oerhört jobbig och svår ålder som det ändå är för dem själva och även för de som har med dem att göra. Vi går ju, alltså, det är som du säger ett paradigmskifte. Vi går ju från att det verkligen är lite, när Gustav var i den här åldern så var det så här, men han får skärpa sig, han ska tåla kunna gå ut på Tele2. Alltså det är en hård kultur och med det kommer ju den typen av ledarskap. Alltså så finns inte utrymme för pedagogik och så här. Så kommer man som kvinna in och ser det här, men vänta lite nu, hur svårt är det att bara se? Alltså det händer ju mycket när man ser en människa eller pratar med en spelare om varför och sådär. Men jag tror faktiskt att det kommer i och med att vi pratar om det. Och det är en förändring. Jag tror många tränare också vill få kunskap och vill få mer. Du vet, vad vänder man sig som tränare om man vill ha det? Du vet, så det är också de här. Jag tror det håller på med en stor förändring faktiskt. David. Intressant är ju Häcken nu som är en SM-guld. Per Mattias Högmo jobbar just med, om man får säga, de mjuka värdena väldigt mycket och har liksom infört det. Vi pratade med Martin Eriksson igår och det är klart att spelarna i början blev lite chockade av det är yoga eller det är samtal och det är sådana saker. Men vad det ger resultatet ut, man ser ju sådana grupper som man jobbar med gruppen, alltså hur de lagen är, det känns som större förståelse, tillåtande miljö, alltså det är så mycket mer grejer man får in i verksamheten och att inte fler satsar på det. Det är för mig en. Men det kommer väl, det kommer. Fotbollen är ju liksom väldigt så här, den är ju på sitt. Nu ska den ju in mer liksom i samhället. Vi ska ju använda fotbollen. Jag på Handels så träffar jag en person som pratar om det här med psychological space. Och det är ju så här, det finns ju forskning på att när människor känner sig trygg, då är utvecklingen som bäst. Och det är därför lite grann gritness också finns. Vi tror att det är bra, eftersom vi inte har riktigt den kulturen i alla klubbar och lag. Utan du hela tiden, så här, om du är skadad, då står det två bakom och tar din position. Alltså, så det är tufft, va? Att den här platsen ska kunna vara lite sacred. Alltså att du ska kunna vara där, utvecklas.
och liksom gå tillbaka. Så att det han har gjort helt rätt där, att skapa en trygghet i liksom, sen klart att det gäller konkurrens och så, man får ju inte ta bort det, men du utvecklas mest. Det finns jättemycket forskning på det. Mm. All right, avslutningsvis, om man är någon som är sugen på Grittnest och vill börja där, hur ska de gå tillväga? Det är bara att gå in på vår hemsida www.grittnest.com. Och jag vill verkligen faktiskt också lyfta det här med att vi har en fantastisk online pro, som den heter, fotboll, och den är med, vi har fantastiskt hög nivå på coach och kunskap, och det är lite grann där också jag vill ge oss en liten eloge faktiskt, att vi försöker hitta det bästa. Så vi har vår fys, var den kommer från nu, det är otroligt, han har gjort böcker i fysiologi, det finns, han har jobbat med Watford-spelare, hur man liksom hela tiden hittar en progression, alltså, för det är det vi handlar om liksom, att om spelaren känner att bli lite bättre, och det är det vi vill att de ska bli, mäta, få lite inre motivation, fortsätter, och då ökar man också sitt värde både i laget och på marknaden, om det är nu det här man vill, så att säga. Så att absolut, det är bara att komma eller kontakta mig. Härligt. Grittnest alltså, .com, om ni är sugna på att komma i kontakt där, så är det ju Katarina och Sofie som är de som är. Om ni vill ha hjälp med mig, så bara av, så kan jag skicka er vidare. Rätt. Tusen tack för att du kom förbi den här morgonen. Jättekul att vara här. Ja. Jag måste tacka alla vi med Degfors sympati, tackar så mycket för att vi har fått låna Gustav också. Jag kan bara säga så här, att jag kommer att vilja sponsra Degfors med för vad de har gjort för Gustav och trott på honom och verkligen gett honom tydliga liksom vad han skulle göra där. Blir jag glad. Det är den rikaste klubben i Värmland, vet du. Ja, men ni fick ju nu, vad kom ni på, femte eller sjätte plats i den här hemmaklubben, va? Man fick rösta. Alltså, att ni har otroligt fina supporter i Degerfors. Ja. Jag har varit där uppe och... Ja. Har du varit på Bosna? Jag gick förbi. Så här. Men, Gustav har nog varit en del på Bosna. Men vilket ställe. Jag skulle vilja skicka alla spelare som vill. Ska ju hamna någon gång i en sån klubb. Mm. För att få känna fotbollens vingar. Spela på gräs. Fantastiskt. Härligt. Tusen tack, Katarina. Tack. Och vi vänder blickarna mot västkusten. Och till en nybakad svensk mästare. Ska man nästan kunna säga, det är Sveriges bästa målvakt, måste det vara, i och med att han spelar i Sveriges bästa lag och han är första målvakt där. Välkommen till Fotbollsmorgon, Peter Abrahamsson, och grattis till SM-guldet, vad häftigt. Tack så mycket, tack så mycket. Ja, det var faktiskt häftigt. Hur har de här dagarna varit? Det har varit mycket glädje och lite lättnad och stolthet och lite allt möjligt. Och jäkligt roligt. Du har ju liksom snurrat runt, får man då säga, en hel del i Göteborgsfotbollen och har varit i Häcken under väldigt, väldigt många år. Kan du liksom berätta om den här resan du har varit ute på tillsammans med Häcken fram tills det här? Vad är det som gör att det smäller i år? Oj, det var en bra fråga. Men som du säger, det har varit några år nu och det är väl många som har kämpat betydligt längre än vad jag har gjort. Men... det klubben har gjort under lång tid, byggt en stabil grund, och både ekonomiskt och sportsligt, så har det väl känts härifrån som en tidsfråga när det här guldet ska komma egentligen. Och att vi träffade rätt just i år, det blev nog bara så egentligen nästan. Men vi har ju satt ganska mycket rätt i år med både spelarvärvningar och tränare och filosofi och allt möjligt. Och ja, det är väl något sånt kanske. Vad var det han förde in, Per Mattias, som du känner att men det här är den största förändringen jämfört med Alm då kanske som var innan? Ja, jag vet inte helt så egentligen, men när han kom så låg vi ju sist förra året, för 1,5 år sedan låg vi sist i Allsvenskan. Och då fick jag han gå in och släcka lite bränder och göra så att vi helt enkelt klarade oss kvar med i Allsvenskan. Och sen så har det varit en tydlig spelidé och vi har fått in ganska mycket nytt folk, både i ledarstab och på planen, som har tagit sig an den här uppgiften, och vi har verkligen satt det på ett bra sätt. Så det är väl det, lite tydlighet och bra ledarskap.
Jag är ju fotbollsnörd och framförallt gillar ju målvakter. Och det är roligt här nu. Du har ju stått i 1000 år och sen så kollar man vem fan det är som tränar dig. Det är Kristoffer. 100 000. Ja, eller hur? Det är rätt lustigt det där. Hur mycket har han betytt? Ja, men vi har ju kamperat ihop här ett, ja, nästa år blir det 10 år. Så det är klart att vi känner ju varandra utan och innan. Och jag tror att han känner av mig utan att jag behöver säga så mycket egentligen. Även fast jag säger en sak så menar jag kanske något annat. Och då vet han om det. Så det är klart att han betyder mycket för mig. Och innan det så var det ju Mats Johansson också som har varit här i 40 år. Och både som målvakt och tränare. Så vi, våran trio här har ju varit, hållit på ett tag. Så det känns extra kul att göra det tillsammans med dem. Jag kan förstå det. Och det känns väl som att du snart börjar sikta på de där 30 åren också. Det är ingen anledning för dig att göra någonting annat. Det går ju svinbra det här. Ja, men det har väl rullat på ganska bra att få kröna med ett guld här nu. Det känns såklart jätteroligt. Det är något som vi har kämpat för länge. Mm. Hörru du, 1000 grattis. Och så får du väl ändå skicka en grattis också till Kristoffer. Jag tycker att han ändå är värd det. Även fast han inte spelar så mycket då i år. Just det är det. Nej, han har gjort mycket annat nytta. Ja. Härligt, kämpa på. Det är en match kvar, vi får inte glömma bort den. Så att det är väl fokus nu. En match till, sen får du ut på krogen igen. Vi hörs av Peter. Ha det gott. Ja, det har det gott, tack. Hej. Peter Abrahamsson alltså. Han är också en sån som har myggan har kommit in nu, det är stort. Ja. Tjena. Ja, men Abrahamsson är ju någon som man är ju en av de som har alltid varit där, känns det som. Ja. Alltså, och nästan övergången från Kristoffer till honom, man känner inte av den nästan. Nej. Snack om att lösa en första målvaktsposition på ett bra sätt. Ja, verkligen. Och vilken resa. Alltså det är ju, det har inte sagt, snackats lite för lite om att det är liksom Sveriges svar på Leicester. Alltså köra Great Escape. Nu var det inte riktigt Great Escape, men från sista plats till liksom. Ja, från året innan. Ja. Kanske. Mm. Myggan, haka på nu. Nu har vi med oss fler guldhjältar. Till vänster sitter Erik Friberg. Han slutar nu. Mm. Och till höger sitter han som inte kan sluta göra mål, typ Jeremejeff. Men jag tycker ändå att de ser rätt fräscha ut för att ha firat. Otroligt. Ja. Så där ska man se ut. Ja exakt. Ja. Erik, jag trodde du skulle se lite mer sliten ut efter de här dagarna. Vad händer? Ja, men det är väl först nu man är, var körklar, skulle jag säga. Så att vi kom precis in här på GPA för första gången. Det är guldet. Ja. Okej, hur har de här dagarna varit? Vad har varit bäst? Ni får prata i grupp här. Ja, guldet var ju bäst. Men vi hade en jäkla bra fest. Mycket folk. Sen så blir det ju fokus på nästa match. Nej, jag skojar. Det var ju eufori jäkligt länge. Det var efter matchen, tror inte jag satt ner en enda gång på hela kvällen, och det var god dryck, god mat. Så jag vet inte, svårt att sätta fingret på. Nej, men det var, festen var ju kanon, och sen träffades vi upp dagen efter ett gäng och satt och pratade igenom det hela måndag. Så att det var en jävla härlig dag tycker jag, i lugn och ro. Du, vi pratade med Martin Eriksson igår och just om, sen, när man har lyssnat på spelare och ledare under hela säsongen, oavsett om det hänt stök på någon resa och klubben har behövt hantera det, eller ni blir intervjuade och även i samband med guldet, så känns det som att det är en väldigt, väldigt speciell stämning. Och då pratar han att ni har jobbat mycket med det och Per Mathias har varit liksom drivande i det. Känner ni själva också att det är en speciell grupp, en speciell liksom känsla i den här gruppen som ni har? Men det har väl blir alltid så när man vinner, det är väl det alla säger. Men det är klart att vi har det är en jäkligt avslappnad grupp på ett bra sätt. Också, jag vet inte, jag sa väl det innan också någon annanstans, att stommen i gruppen har ett driv liksom, till att dels hata och förlora och vilja bli bättre oavsett ålder. Och jag tror det har smittat av sig på allihop, blandat med den här familjära häckenkänslan som alltid har varit här. Så
tycker vi har fått ihop det jäkla bra faktiskt. Vad tänker du, Erik? Ja, men det kan jag bara hålla med. Det har ju varit... sen är det också för att vi vinner guldet är att vi har det bästa laget. Jag tycker man har sett den hela året egentligen. Det är ju inga... Jag har inte klappat igenom någon gång egentligen. Så att... speciellt här i slutet när det är 4-5 gånger kvar och det är Blåvitt, AIK, Djurgården borta och Malmö hemma. Då är det ju inget snack till slut. När man tar 15 poäng på dem. Det har hänt väldigt mycket med Häcken de senaste åren som har krönts med guldet nu. Det är liksom dels inom organisationen, den nya arena, den nya träningsanläggning. Och ni som har varit med liksom kring Häcken länge tidigare, hur mycket märker ni, eller hur märker ni av det? Hur liksom förbättrar er på planen så att säga? Ja, men det är klart att det är ju en jävla skillnad från förra året om man säger. Det kanske behövdes ett sånt år för att skaka om det lite också. Vi låg ju med under många år i strax under toppen och så kom förra året där vi nästan är nära att åka ur. Och då har vi tagit in egentligen ett helt nytt lag till detta året. Så att inför året var väl inte... Kanske känslan att det skulle bli guld, utan det var mer att få ihop en ny grupp. Sen blev det bra och sen är det ju som, alltså, du måste ju vinna det här guldet för att man ska få till någon vinnarkultur. Så att det här är ju det bästa som kan hända för Häcken som inte är bland de större lagen, utan man måste börja vinna för att det ska bli ännu större såklart. Den här målformen du hade under sommaren här, Alexander, den var ju helt galen. Hur är det liksom när man hamnar i en sån zon? Är det någonting man har på känn innan att man är i bra form, eller är det att målen ger formen? Hur är det där? Nej, det var väl klart att man kände att man var inne i sitt livsform, men... Det som för mig som är ett jäkligt tråkigt svar var väl att jag hamnade så ofta i samma situationer på matcherna som jag hamnade ute på träningsplanen. Och så blandat om att jag kände mig jäkligt bra form och allt det där. Men det fanns liksom ett system och ett... Det satt liksom i bakhuvudet när jag hamnade i samma situationer ofta. Och sen såklart, bollen ska ju sättas dit också. Och det var ju... Eller den här säsongen har ju varit någonting annat personligen faktiskt. Så jag hoppas att... Jag räknar kanske inte med att det ska se ut exakt så här resten av karriären. Men jag hoppas det och det känns så. Vi får väl se. Erik, vilken spelare har imponerat mest på dig under året? Kanske en lite oväntat namn. Det är väl klart att han som sitter bredvid dig sprutar in mål. Det är imponerande, men finns det... Ja, det är inte så... Det är inte så oväntat för mig. Sen behöver han nog ju kanske göra något mål till här för att ta den här skytteligan på söndag. Så att, ja, han måste skärpa till sig. Håll med dig. De kan slänga in ett par i sista, tror jag. Så att det gäller att han fortsätter göra mål. Sen är det väl... Det är ju klart att jag tycker alla... Det är ju på alla positioner på något sätt. Men den som har varit allra bäst, det tror jag nog är Rygården då. Vad är det som sticker ut där, tycker du? Nej, men jag har inte sett att han... Alltså han är... Har den liksom kylan i sista tredjedelen. Jag vet inte fan om man har spelat med någon som är så duktig på att hitta... Han liksom luktar upp allting. Sen är ju Samuel och Simon såklart har varit helt otroliga. Men han har ju, jag tycker under hela säsongen så har Rygård gjort det hur bra som helst. Mm. Du, Erik, det är rätt säkert att du ska lägga av med fotbollen. Kommer du spela någon fotboll nästa år, eller kommer du göra som Daniel Tjärnström? Du spelar bara när du får betalt. Ja, så kommer det bli såklart. Så ingen... Nej, det blir nog ingen mer fotboll nu, det tror jag inte. Vi får försöka överleva söndagen och sen är det nog bra med det här, tror jag. Ingen division 4 med polare eller division 5 eller inte? Nej, något... men... Det finns ett par lag som rycker i, men vi får se, det liksom, det ska till ett kontrakt för att det ska få på. Och liksom vara kvar inom klubben på något sätt, har du funderat på det med tanke på den kopplingen du har? Ja, men det har vi ju pratat lite om, men vi ska väl sätta oss ner här när det har lugnat ner sig lite om några veckor, så får vi se
Ja, det blir, men det är väl inte helt otänkbart att man är kvar här på i någon roll. Är det tränare, alltså ute på plan, vad är du sugen på liksom? Vad skulle det vara? Nej, det blir det nog inte i så fall. Utan det är nog något här inne i byggnaden i så fall. Jag kommer nog vilja ha helg nästa år. Ja, jag fattar. Det är överskattat, ska jag säga det, efter några år. Man ruttnar på det. Och du då, Jeremy, vad händer för dig? Vet du det? Nej, faktiskt inte. Vi ska väl också sätta oss ner och så får vi väl... Först ska ju, som Erik sa, det finns ju lite kvar att hämta, så gå för det först och sen så får man väl sätta sig ner och se vad som finns. Men blir det, i och med att guldet kommer, känner man då att Häcken är ett ännu mer tydligt alternativ än om man inte hade varit... Alltså att nu har ni liksom bevisat för er själva och hela världen att här vinner man. För egen del eller för för din del. För din del. Nej, men det är väl klart det här sånt här extremt fokus på att just bara fokusera på den här säsongen. Har jag nog aldrig haft. Säsonger brukar gå upp och ner och ibland spelar man hela tiden och ibland inte. Och ibland har man flyttat och hit och dit. Men bestämde mig väl ganska tidigt i somras att jag ville löpa linan ut. Få se var vi skulle landa. Och dels också för det gick för mig själv i somras och sett nästan över hela säsongen. Så, sen så finns det ju lite tankar och drömmar och idéer och sånt. Men ja, det är bättre att ta lite senare. Mm. Du, innan jag släpper er, jag skulle leta rätt på någon så här kändis, Göteborgs kändis som höll på Häcken. Det var svårt att hitta. Hitta någon som heter Biffen Jansson. Vem är det? Vet ni det? Ja, han håller ju på med rodda konserter och så i Göteborg, va? Sådana manager, lite så. Mm, jag tror ja. Så han är kult här nere. Han är det? Fan, då kanske man ska ringa Biffen. Ja, jag tror det var ett skämt först när jag läste någon sa Biffen. Men jag tänkte, jag måste ställa frågan till tre när jag har dem. Nej, men han är stor inom musiksvängen, va? Right. Jag har fattat rätt. Jag fattar. Och där är jag svag. Så då förstår jag att vi inte har våra vägar korsats. Ja, men. Okay. Det är bra. Härligt. Vad jag förstår så kan det vara så att du och jag kommer hamna i samma dartturnering inom kort, Erik. Det är ju, alltså, han har övertalat. Han säger att det är svårt. Alltså det är Axén vi pratar om. Och att han är oslagbar. Ja, du förstår. Jag vet inte fan om han är. Jag har ju faktiskt vunnit en match över han. Ja, det är ju oerhört tur såklart. Men jag gick ut på dubben direkt. Men han står ju där hemma och tränar hela dagarna ju. Jo. Men, ja. Han är bättre där än på tv. Ja, det är han. Och som tränare. Ja, det är bra. Härligt. Tack för att ni ställde upp. Och grattis till guldet. Tack, ha grattis. Det gott. Tack, hej, grattis. Hej. Fan vad skönt det är för att trycka dit Axén. Eller hur? Det är väl den man älskar att trycka dit mest. Ja, du får ju bara det tillfället två gånger i veckan. Ja, eller framförallt när man inte är här. Ja, exakt. Det är tisdag onsdag du tänker på. Ja. Vad härligt, myggan har kommit in i studion och myggan, vi har ju pratat lite grann om Champions League lite grann. Men ja. Jag tänkte att vi ska prata om det som händer framåt. Ja, för vi är framme vid kvällens höjdare. Och det gör vi i samarbete med Telia och idag är det 8 nya matcher i Champions League och det är liksom nu det ska avgöras. Liksom i vilka som tar sig vidare i Champions League-spelet. Mm. Och så har vi en sån här lurig kväll igen. Ja. Vet du vad som händer? Ja, jag ser, Jag ser det. Chelsea kliver på klockan 9 och återigen så kommer vi stresstesta Telias system. Ja. Just det. Alla vill ju se Chelsea. Mm. Först Robinson, sen Chelsea. Först Robinson, sen Chelsea. Ja, okay. Sen gränslandet. Ja, just det. Allt just det. Finns på Telia. Dubbel Janne. Ja. Men kan man få in, om man tänker, jag vill gärna se Madrid Celtic först. Kan jag se den för och sen så liksom se gränslandet och sen hoppa på Chelsea? Hur fan är det nu? 19:30, 19:45, 20:30. Du hinner se ett gränsland mellan första och andra matchen. Men du hinner du hinner på håret. Nej, du hinner bara se gränslandet för att den långa versionen som är Robinson, då missar du introt och alla vill ju höra när Chelsea kliver in på Stamford Bridge. Såklart. Ja. Ja. Så där har du de två tydliga höjderna ikväll. Har ni hittat någon? Nej, men jag håller dig i handen som vanligt och kör din kväll. Med bara linjär tv, ingenting på play utan
sitter slaviskt. Mm. Nej, men det är super mycket bra match idag. Men det är lite, några matcher som känns lite av City Sevilla där. Jag är lite orolig för. Mm. Jag har gjort ett big nine idag. Och, ska man säga att Milan Salzburg, den betyder ju någonting idag. Verkligen. Den är ju där, där handlar det om att ta sig vidare. Mm. Även då Chelsea-matchen, alltså Zagreb. Ja, för Zagreb. Ja, exakt, Chelsea exakt, klarar, men Zagreb. Sen FCK är ju helt utslagna i kampen, ja, mot tysken. Shakhtar, Leipzig också betyder för, så det finns ju en hel del. Sen har vi första plats bråket där med mitt lag, Benfica och PSG. Så kommer det, jag tror att det är mål deluxe i båda matcherna. Mm. För de vill slåss om första platsen. Ja, spännande. Men man kan säga att det är sjukt mycket som går igång fotbollsmässigt. 18.45, 19.30. 18.45 är Champions League, 19.30 då Robinson, och sen 21.00 så är Champions League. Precis igen. Så. Briljant. Alltså, väldigt bra. Alltså, här har man ju fotboll hela kvällen. Alltså, annars brukar det vara liksom att så här, ja, det är inte höjda matcherna som är 18.45. Nej. Men Real och Celtic och Shakhtar och Leipzig är ju två ganska roliga matcher. Verkligen. Ja, men jag är så sugen på det här. Shakhtar, det är ju så sjukt att de håller på att spela fotboll. Mm. Och det pågår ett krig där borta. Och jag jobbade under just Robinson som rullar nu. Han som var bildproducent under tävlingar och öråd. Sasha, han bodde ju i dåvarande Jugoslavien under kriget. Så jag blev lite sådär, men hur var det där när bombningarna var över Belgrad och så vidare? Hur är det att leva i en krigssituation? Och det var helt fascinerande att sitta och prata med honom. Vad de gjorde, han var ju rätt ung då. Fattade inte riktigt, men ja, nu ska man ner i en källare. Och sen så försöker man gå upp och spela fotboll lite grann. Och sen ska man gå till skolan. Och sen inte, ja, alla försöker upprätthålla det normala, exakt. I en helt galen situation. Och då tänker man så här, okej, Shakhtar Donetsk. Det är ett stökigt hörn i Europa, får man ändå säga. Verkligen. Hur gör man som förening, som klubb, liksom att kunna koncentrera sig på någonting annat än det som händer där? Nu vet jag att det är många utländska spelare där, men... Ja, men alltså, tidigare har man ju liksom... alltså, när man tänkte Shakhtar Donetsk, då är det liksom så här, ja, men det är en massa brassar. Nu är det ändå alltså, lite mer inhemskt lag. Liksom. Så det är ju liksom, de är inte på något sätt isolerade. Eller det är fortfarande känslor, väldigt många starka känslor inblandat. Ja, jag tycker det är fan, kan vi inte försöka få hit någon som kan berätta för oss hur det är? Absolut. Det blir ditt jobb att lösa. Gustav Svensson. Fast han har inte, jag tänker att... Nej, det är inte dansk, men... Nej, och han har inte, liksom inte bott, så det var inte någon som bor där och liksom försöker verka i... Ja. Big Nine, exakt. Tillsammans med ATG. Där måste man vara över 18 år och stödlinjen.se finns om man har problem. Så att alla som är under, stäng av nu. Och alla som har problem, sluta lyssna nu. För nu ska vi prata Big Nine. Och det här är alltså, man ska sätta 9 stycken matcher. Vem som vinner eller förlorar eller om det blir kryss. Och sen ska man då fundera, blir det mer än 2,5 mål i den här matchen eller under 2,5 mål? Precis så. Och här är då myggans system, och det finns ju att rygga via dob.one/big9, och en andel kostar 120 kronor. Och där finns det även andra andelar från Jesper, Axel och sådana saker. Men nu börjar vi närma oss VM, och då är det myggans vi ska följa, för ja. Nu börjar du formtoppa. Ja, men jag har haft 8 2 veckor idag. Jag är het på Big Nine. Ja, det är din grej. In och rygga. Ja. Göra. Och här har vi då att PSG vinner mot Juventus. Det blir över 2,5 alltså, mål. Ja, precis. Här måste vi vikta kupongen lite grann. Så att jag ser bekymmer längst ner. Ja. Så jag måste vara lite offensiv här. Så att ni som hänger på mig förstår hur jag tänker. Och City vinner över Sevilla. Det blir alltså, det är ju lite otrolig söndag. Om man har tänkt på det. Med matcherna. Ja. I hela Europa. Det är liksom, nej, men det är väl Inter Juventus, det kanske lördag. Ja. Nej, jag tror det är söndag. Ja, Tottenham, Liverpool, Sevilla, Betis. Det är många lag ska ut och härja i helgen. Mm. Så man ska då ha det i åtanke. Att de kanske liksom, om man är klar eller körd här så kanske man inte tar lite lugnare. Kanske lite så. Napoli, Atalanta. Det är stora matcher. Alltså. Det är riktigt super söndag. Och vilken supermåndag vi har framför oss. När vi sitter här. Ja. Går igenom det hela. Sen har du Chelsea. Precis. Jag tycker det känns lite ovisst i mig att Chelsea inte har incitament kanske att liksom. Nej. Men er Champions League-trupp är rätt tunn som alla andras. Det går inte att snurra så mycket. Nej. Med skador och sånt. Så ni måste ju släppa ett bra lag, och då tror jag ni vinner. Värsta fall kryss liksom. Missning.
Milan Salzburg behöver kryss för att gå vidare. Milan är ju tårtiga i Champions League, så alltså, de är ju inte inga killar att hålla handen, men ja, de borde klara mot Salzburg, mycket skador. Och sen kommer min mardrömsmatch, alltså jag har ingen aning, Köpenhamn Dortmund. Alltså Köpenhamn gör mål, Dortmund har ingenting att spela för. Så kan bli hur som det kan bli hur som helst, tror jag. Så wildcardet där. Ja, sen är det Benfica, mina killar. Ja, mot Daniel Sundgren. Ja, exakt. Det tror jag är 4-1 eller någonting. Är det Sundgren som gör målet? Han var skadad sist i Paris-matchen. Ja. Cardiff Watford, jag har ju gått bort mig på båda två på sistone, så att helgardera den. Huddersfield Sunderland, klassisk gubbe och över. Och sen så kör vi Wigan Stoke hela den också, för att det kan gå lite hur som helst. Stoke, alltså, det är så roligt när man ser nu, ja men igår, Choupo-Moting liksom. Och så han, för 5 år sedan kunde han inte hänga en kaffe i Stoke. Liksom. Alltså, det är en av de mest sjuka liksom, så här, karriärsutvecklingar man har sett. Jag kom ihåg när han värvades till Bayern München. Jag var så här, att nu... För jag var så här, det är kris i Bayern. Det håller på att gå åt helvete. De tar honom. Och kolla vad som har hänt. Målet igår är ju... Jag snackar om att vräka in bollen i krysset. Verkligen. Då är det 3 på 3 eller någonting. 3 på 4 på 4. Ja, det är otroligt. Alltså. Men det sjuka är att han får ju bollen... alltså så här, man ska inte vara ohotad i, det, i den ytan. Men han har ju inte jättemycket tid på sig heller. Det är inte så att han liksom är ute och söndagsspelar fotboll. Utan han är ju inne i en yta där folk liksom får panik när någon har bollen. Ja. Mm. Så att det gäller ju liksom att tänka snabbt. Ja. Och om man... För jag blev så här... Jag satt och kollade på den här goal show. Ja, på ettan där. Och så bara de så här... Ja, det blev mål i Bayern. Så gick man dit. Så när han fick det, jag bara... Shit, det här var konstigt. Mm. Och sen började de visa olika... Ja, med kameravinklar på det. Det är ju bisarrt jävla mål. Ja. Ja, jag tycker det var gårdagens snyggaste. Alltså, Brandons snyggaste i år. Alltså, inte så, men i år så är det det. Ja. Men det är ganska sällan att bollen verkligen... Så här, han sköt ju bollen upp i krysset. Mm. Det är inte så att den landar in i krysset. Nej. Utan, och den hade ju fortsatt stiga över arenan. Garanterat. Om det inte nätet var där. Så det är jävla häftigt. Special shoutout till var det Höjbjerg sista också. Stolt, det var jättesnyggt. Har ni läst... Oväntad person att... Han gör mycket mål nu. Ja, men har ni läst det står över Höjbjerg? Alltså hans liksom, bakgrund och ungdomsproffs tidigt och liksom, hans pappas... Med pepp och, ja, men pappan och alltihopa. Mm. Jag har ju fått en helt annan bild av honom. Innan det var jag tyckte så här, ja, men en så här, en dansk som jobbar hårt, en gravesen typ, eller arbetar som så här, en töfting, ja, men rätt så, som bara kör och inte har så mycket där uppe. Nej. Så bör man höra allt han har gått igenom, pappan som går bort och arvet. Ja, det är en riktigt tuff historia. Alltså. Jag skriver den, han är nog den jag är mest orolig för inför söndagen. Alltså, i och med Richarlison, Son och borta, Kulan borta. Bentancur kanske också borta. Ja, Romero också borta. Ja, det känns som att Höjbjerg är den sista som är kvar. Ja, det är redan det vi har. Och sen kanske en tvåfotare. Okay. Jag är fortfarande irriterad på den här Kane-tacklingen. Alltså. Kan du störa på det att den här England-captain-treatment han får domarna ibland själv? Att det känns men han får orimligt. Men han får ju inte det. Det är ändå tvåfotare. Så är den här... han har ju väldigt mycket ful... Han är en ganska ful spelare. Han kommer undan på samma sätt som Frank Lampard gjorde under en viss period. Alltså, när du får en viss status inom den engelska fotbollen, då kommer du undan med grejer. Och han förtjänar det för att han har jobbat sig till det, men du kan inte blunda för det. Jag har ju sett spelare i Chelsea som har klara fördelar för att han är it's a good guy. Mm. Alltså Lampard kunde göra dumma grejer, men nej, inte skulle han göra det här med flit. Han är ju så snäll kille. Terry, om han gjorde miss, alltså det var inte mening. Han är inte samma. Men det är kort direkt liksom. Då fick det kortet direkt liksom. Och så var det skriverier liksom så här bad guy och arvet så. Så det är ju klart att Kane har ju fördelar. Man är du med på fler spel, du kanske kommer undan med lite mer. Men det är inte liksom på den nivån som jag tycker man vill få det till vad gäller Kane. Alltså det man tar upp är liksom så här, ja men det som tror syftet på att han hade tagit att liksom backa in. Ja, väldigt mycket. Liksom. Ja. Och det är så här, ja men du får ju göra det. Så då är det inte liksom någon form av särbehandling. Särbehandling är ju emellanåt när han gör stökiga tacklingar. Och det är ju sällan han får... Han är rätt vårdslös för att vara sådär skolpojke. Ja, det är väl en på Robertson liksom. Den är otrolig alltså. Ja. Jag kan inte... Du kan släppa den eller? Jag kollar på den ibland. Ja. Vi hörde alla tala om det. Det är också snuskigt med det. Men den var liksom... Jag var chockad. Alltså, varumet liksom bara släppte den. It's England captain. Ja, det är... Kan ta... Härligt! Det är som det
Men igår däremot så var jag var nära vinst igår. Jag ville slå min trumma. Men det hörde att du tog upp problemet. Det var ju Rangers-kort. De var ju för långt ifrån. De var ju juniorer. De kom inte in på kroppen. Nej, exakt. Det var helt, och jag satt ju och skrek. Jag såg det på en gång. Jag bara, det här mina kort. Mm. Det är liksom, och mycket riktigt, noll kort. Det var slarvigt utav Rangers. Att jag sa det mig kanske om du ser innan att de var så dåliga. Nej, men de borde kötta mer. Alltså, så här, ingenting att förlora. Nej, men de ska ju ändå, Rangers ska ju vara framåtlutade här och köra över dem. Ja, så kan det vara. Vad var det igår, Victor, vi skulle prata om idag? Det var någon Ålandskoppling som jag hade till dig som jag lovade att ta upp. Var det inte det? Jag var inte det. För du ringde och sa, snälla kan du inte prata om det här? Ja, så var det. All right, vad fel. Det var det jag sa. Jag sa inte det. All right, nu är det dags att avsluta det här. Och imorgon så är podden tillbaka, eller fotbollsmorgon tillbaka. Då sitter Jesper, Niklas, Jossan sitter här. Och killarna från Offside, Anders och Johan, kommer hit. Kul. De är uppe nu, om ni vill då, så signerar de sin bok. Klenoder. Gå in på offside.org, jag tror att det står där, var någonstans där de signerar det. Men det gör de nu i Stockholm. Var inte det Brillo? Brillo var det kanske. Jag dem till väl. Ja, Brillo. Tror ja, det var dit han skulle. Ja, jo, precis. Och dessutom så kom ju podden ut, som, eller programmet ut som podd om några timmar bara idag. Jag kommer in och berättar om min vinst på Big Nine. Exakt. Ni som ryggar, kan vi fira lite grann? Och vet du vad jag ska göra ikväll? Jävligt sjuk grej. Jag ska till Globen och kolla hockey. Hockey där blir vallgravar med den här klackarna. Ja, visst. Så missar jag den här. Vad sa du? Jag missar den här tv-kvällen. Kan man göra så nu? Telia. Telia. Ja. Telia i mobilen och hemma. Det var som, vad heter den nu, valexperten i SVT? Sören Holmberg. Sören Holmberg. Ja, när han försökte riva inredningen. Eller? Ja, eller när jag sa så här, men du kan ju inte, det gör ingenting att vi släpper resultatet när folk får komma i kö. Folk kan ju inte sitta vid tv ändå. Ja, just det. Nej, precis. Ja. Han var ju väldigt old school. Ja. Ja. Nej, det är ju påminner roligt om dig både det sätta utseendet, säger många. Jag vet vad du menar med det. Jag sa det. Ja. Jag har hört att det är den knivskarpa hjärnan som är på fredag. Nej, men det är sen vet jag inte vad den får ifrån. Det är kul att höra. Nej, kanske gubba kroppen. Man vill glad. Härligt, hej då. Ciao. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Telia. Samla sporten med alla matcher från UEFA Champions League, Allsvenskan, Superettan och SHL i ett paket. ATG, odds på Premier League, Allsvenskan och all världens fotboll.